Det är så litet ställe så pizzerian sköt av svenskar. Mina damer och herrar, på scenen ikväll, John Howdy, Kerstin Bäck och Jan Bylund. Nu kan man gå med alltså i Elvis Presleys fanclub. De har något erbjudande. Och går du med i Elvis Presleys fanclub, då får du ett nyhetsbrev varje månad. Vad står det i det brevet? Elvis Presley, fortfarande död. Skicka in mer pengar. Nej, det är så löjligt. Jag såg en annan rolig sak också. Ni känner säkert till Peter Forsberg, Foppa, hockeyspelaren. Alltså, han säljer sina memoarer som han skrev när han var 21 år gammal. Memoar? Jag hade inte flyttat hemifrån när jag var 21 år. Vad ska jag kunna skriva i mina memoarer? Ja, idag hade jag träslöjd. Juppie. Kanon. När jag började på Domnarvets järnverk 1972 så blev jag visad in i matsalen. Och där inne satt ett 20-tal kare. Och det är jag väldigt van vid, eftersom jag är uppväxt med en ensamstående far. Så deras beteende är helt rätt, tycker jag. Så jag kom in där i matsalen. Hej, hej killar. Och så står jag där och tvättar händerna. Och så kommer någon in bakom mig och hugger tag rakt i baken. Och vad fan, tänkte jag, vad är det här för arbetsplats? Jag har ju fått vara väldigt aktiv själv i min ungdom, så att jag blev ju smickrad, jag erkänner på en gång. Och då såg jag på de där som satt åt där att de var ju, det här var ett avgörande ögonblick, så det. Så jag vände mig om och så fick jag se hur han såg ut. Och nog fan ska man bestämma lite själv. Så jag sa på en gång, men gud vad bra att du gjorde så det första dagen, tack ska du ha. Då fick jag en chans att tala om för er allihop, det här är min kropp, den dag jag vill bli klappad, då kommer jag och säger till er. För din del blir det om jag möter dig på stan och du har frun med dig. Sen en annan sak, det måste jag kolla om ni har upplevt, men vi har ju många utsocknes ifrån. Alltså, jag vet inte hur många som bor i hus eller vill, du ser ju, det är hus för dig. Jajamän, vit skjorta och slips, då är det hus, inget snack om. Ja precis, du var tvungen att kolla så att den är kvar. Ja. Men du är inte egen företagare, va? Är du det? För de har Kalle Anka slips, man känner igen sån. Så att är det kommunalchef, då är det mer så konstigt mönster. Sen egen företagare, ja du var tvungen att kolla vilken slips du hade. Undrar om du är gift. Ja men jag vet inte om ni har tänkt på det. Och det spelar ingen roll om ni bor i hus eller villa. Men när ni hälsar på någon som bor i hus eller villa, har ni tänkt på det? Den absolut kallaste platsen i det huset eller villan, det är gästtoaletten. Ja, för ska det sparas elström? Vi slår aldrig på det här lilla elementet som är inne på gästmuggen. Så när man är bortbjuden och du lubbar in på toan, man håller på att frysa ihjäl. Du går in och så känner man, åh huvudligen, här var det kyligt. Och så ekar det ju alltid där inne, för det är vita eller gula kala väggar. Så hallå, hallå. Och så sätter man sig ner på toan då. Speciellt om man är kille och har ett förhållande. Då har man fått lära sig det. Ja, det går snabbt det. Det är ingen lek. Sitt ner och kissa, annars är du toaletten. Japp! Då sitter jag resten av livet, inga problem. Det är därför vi killar läser på muggen också. Då kan man fortfarande vara macho och ändå sitta ner. Ja, men för tusan kvinnor, jag läser ju skotertidningen. Nej, och så sitter man där på muggen och småfrys. Och det finns ingenting att göra. Har man tur har de satt upp en sån här affisch om toahusregler som de köpte på Ops Interiör 1972. Jag har läst den 11 miljoner gånger. Och så kanske du kan läsa på elementet då. Eisapeite. Ovnen må icke tilldäckas. Elementet får inte övertäckas. Alltså det här eisapeite. Jag kunde finska innan jag kunde gå. Mamma slängde upp mig på toan och så satt man där. Mamma, vad står det på elementen? Eisa Peite. Elementen får inte övertäckas. Alltså när jag åker över till Finland nu från Umeå till Vata. Jag hejar på folk så. Eisa Peite.
Ja, men det låter som en Eisabeide, Eisabeide. Och finländarna, det är ju trevliga människor. De hejar tillbaka också. Ja, det är riktigt, Jan. Elementet får inte övertäckas. Peite, peite. Element, element. Nej, jag ska presentera nästa gäst. Det är en kille som bevisar motsatsen hur norrlänningar ska vara och bete sig. Här kommer nämligen, och får vi be om en varm hand? Jag hoppas att hon leder ligan igen. Får jag be om en varm hand för John Howdy! Snabb fråga. Det är nämligen så att jag tänkte jag skulle ta bryta av lite grann, för det är nämligen så att jag är en sån här trollkonstnär. Ja, det gick ju hem, ja. Där satt det, ja. Vad skönt. Så jag tänkte jag skulle ta och visa såna här små roliga tricks. Och jag tänkte vi gör så här på en gång här. Vi börjar med första trick. Min herre, har du en näsduk? Du har ingen näsduk. Gör så här, för någonting som hänger från näsan. Om du bara gör så här. Jag såg just när jag kom hit. Herregud, du kan inte sitta så där. Det går inte. Oh, vad här. Skål på er förresten. Oh. Det var kul, det gör vi en gång till. Det är bara lite vatten. Hon sitter där så här, jag smälter. Och för att jag kom lite sent hit ikväll. Och det berodde på det att jag fick besök av en kille från Jehovas vittnen. Jag vet inte, ringde på den så här, blang, jag öppnar så här. Så här, står en kille utanför, ja, hej, jag heter Per och kommer från Jehovas vittnen. Jag ska vittna om Jesus, behab. Och då säger man som alltid gör när man träffar Jehovas vittne. Man säger såhär, ja, Jehovas vittne, ja, du vet, jag har inte ens sett olyckan, så sorry, jag kan inte vittna. Och han fattade inte det heller, han stod där också där. Men det här var ju norrlänning, och vad gör man då för någonting? Jo, man bjuder in honom och säger, vill du ha kaffe? Och han kommer in där och man sätter ner honom, man kokar kaffe, två koppar fram, man häller upp kaffe, tycker det är perfekt, allting så här. Och så säger man, okej, Per, nu när du sitter där, vad vill du berätta för mig? Och då säger han, jag vet inte, jag har aldrig kommit så här långt förut. En lördag natt hände något speciellt. Och jag jobbar då i metallurgin. Klockan var 10:30, bäst betalda natten. Och jag lyfte upp en skänk med flytande stål upp i tornet. Och så tar det en timme att tappa ur det där. Och jag lutar mig tillbaka och så kände jag, nej jävlar, jag tror jag håller på att få mens. Och vad gör man när man jobbar med 86 kare och har samma radiosystem? Så jag ville ju inte säga vad det var, utan jag ropar bara, kan någon komma upp och byta av mig? Och motvilligt kommer då en 25-årig ungkar upp där, 22 meter upp. Och när han kom emot mig, då blev det precis som när jag fick mens första gången. Jag gick till farsan och så sa jag, jag måste ha pengar nu. Nu mitt i veckan är du. Jo, jag måste ha varje månad hädan efter. Oj då, sa han, och upp med plånboken. Jag fick pengar utan att ha resonerat eller vilja veta något mer. Och då fattar ni ju allihop. Ibland hade jag 4 gånger i månaden. I alla fall så säger jag då till han, är du Frasse, kan du köra åt mig lite? Får jag gå ner på toaletten och se? Jag vet inte hur jag ska lösa det. Du vet, jag har inga vindor. Och då upptäckte jag, när jag började säga de där orden, han hängde ut över räcket så här. Och, men gud, skynda dig då, sa han. Och då blev jag rädd och högg han i jackan och sa, men snälla, du inte är så farligt. Nu vet du väl att kvinnor har mens. Jo, men vad fan, här i stålverket. Vad gör man då? Nu vet alla kvinnor. Alltså, man får göra något provisoriskt av toalettpapper. Och det är då kvinnor får en väldigt speciell gång. Alltså, det gäller att hålla fast där. Man vet aldrig vart den där bär iväg åt för håll när man rör sig. Och jag brukar säga, det finns bara 2 anledningar till att kvinnor går från knäna och neråt. Och det ena är då att hon håller på och förebygger inkontinens med såna där kulor. Och då kanske hon ser lite glad ut också. Därför att det finns en bieffekt av dem där. Så ser ni en leende kvinna som går från knäna och neråt, då är det en lycklig kvinna. Och
bara en sån grej med här, tjejtoaletterna till exempel. Brukar du, dåligt exempel kanske, jag vet. Du brukar aldrig gå på tjejtoaletterna kanske. Hej du flicka, brukar du gå på tjejtoaletterna? Ja, visst är det mysigt. Visst är det mysigt. Jo men det, anledningen för att jag vet det är för att jag har av misstag en gång tittat in där. Jo men det kan vara underbart. Det är full fart här ute i lokalen så här. Alla dansar på bordet, dricker öl och hej och hå. Går man in på tjejtoaletterna för det första, det är fullproppat med folk där. Men det är sån härlig stämning där för att ni kommunicerar fasen så mycket bättre än vad vi killar gör. Det gör ni tjej, eller hur? Visst gör ni det? Det är bara, ja, kommunicera. För ni står där vid den här spegeln där som är ungefär 14 meter lång där. Och så står ni på rad där, står ni och pratar med varandra. Jämför läppstift och säger, ja här rävlar ni med fem, provar det här, jättefint. Ja, jag ska ögon, skugga, det är jättekul, prova det här också. Ja, det är jättefint. Det här måste jag prova också, det är jättefint. Nej, toppen, jättefint på hyn. Det är jättefint. Är det någon som har hårspray? Jajamän. Någon har med sig sån jävla hårspraystuba. Det är Tupperware party längst in. Ja, men det är så härlig känsla va, på något sätt. Det är så. Och ta ett exempel, om någon tjejerna sitter på toaletten och får slut papper, allt de behöver göra, det är bara knacka så här. Ursäkta, jag har inget papper här under. Och då ser man så här, vurs säger, så kommer en närvind där underifrån med papper och så här, vet du. Nej men tack snälla för pappret, det är jätte. Nej men vad är det för parfym du har på handleden? Nej men det var jättefint. Nej men det är helt otroligt, vad är det för något? Och den lilla grejen gör att de blir jättegoda vänner. Så när hon stiger ut därifrån så kommer det, vad heter du, heter Betta, heter Eva, jättekul. 20 minuter senare, de har berättat sitt hela livshistoria för varandra. De går ut därifrån i armkrok så här, hej ho. Där borta står min kille, den jävla idiot. Nu går vi ut och shoppar istället, hej. Och det är så här makande. Riktigt makalöst. På killarnas toalett. Tvärtom kan jag lova. Jo då, vi killar, vi snackar med varandra. Men vi är lite mer coola, vi är lite mer hårda. Vi säger inte mycket, vi kommer in där och säger så här. Tja, tja. Kul, ja, kul. Kul, ja. För det är lite pinsamt för oss. Vi står lite offentligt när vi gör våra behov så här. Vi står vid den här rännan där. Och tänk er själv, 14 grabbar står där axel mot axel på led och uträttar sina behov där. Och när vi står där, då finns det alltså en osynlig linje som ingen kille får titta under. Det är därför vi står där. Ja, har du kul? Ja, jag har kul. Ja, det är kanon, det är, ja. För gud nåde den som ställer sig, vet du. Men vad är det? Vad har du för fläck på den då, vill du säga? Ut med det böger! Ja, i alla fall så kom jag på det. Herregud, tung industri. Vi har ju förbandsskåp. Så jag öppnade toaletten och vinkade åt ljudledaren. Och han ser ut så här. Jag? Varför just jag? Och de andra tre var för just han. Och ingen av oss. Och man kan ju undra, vad trodde de att jag ville? Så motvilligt kommer han och stannar på behörigt avstånd. Vad är det? Du, jag har fått mens. Kan du kolla förbandsskåpen? Ta hit all bomull du hittar. Då ordnar det här sig. Och då inträffar det här som är otroligt med kare. De har ju en förmåga att kunna koncentrera sig på en enda sak i taget. Och nu är det bara bomull som gäller. Han steg iväg över hela hallen. Första förbandsskåpet, Inge Bomull, försvinner ner på skärstation, kommer upp igen och går till radion och ropar. Hallå, strängen i uthallen kall, då kom över med all bomull ni hittar fort. Och då blev det kaos på radion. Gud, vad har hänt, vad har hänt, vad är det? De tror att det har hänt någon olycka. Och då trycker han igen. Ta det lugnt, det är bara kranföraren som har fått mens. Och då visste ju alla vilken. Ja, då står jag där och väntar. Och då får jag se på långt håll i denna jättehall. Kommer våran förman springande. Det har vi aldrig sett. Varken före eller efter den gången. Och i handen har han två tryckförband. Alltså ni vet den storleken och så tunna. Det är klart att det är han som har tipsat Always. Och de står där vid radion, alla de här fem kararna, och diskuterar. Detta är ett problem. Problemet är till för att lösas. Det handlar inte alls om mens. Till slut så har de diskuterat färdigt, så ropar de till mig. Du, har du något hemma ifall vi skulle ordna en bil?
Jaha, ja. Gärna det då, men då räcker om vi åker upp till porten. Där finns det en automat för binde och tamponger. Ja, jag ringer verkstaden, säger han. Så ringer han och tar det högt så att jag ska höra hur han löser detta problem. Hej du, det är Karlsson, sträng 1. Du ville låna eran bil en vända. Vi ska upp till porten och handla. Och då svarar ju den förman nej, naturligtvis. Det fanns ju inget att köpa där uppe. Men då säger Karlsson, och det här älskar jag han för. Då säger han, hörru du, ta då och kom upp till oss. Och skriv på att du tar ansvar nu för produktionsbortfallet. För nu ska ung tappa om 20 minuter och kramförarna mens. Fattar ni? Min mens var en ekonomisk fråga för Domnarvets järnverk. Visst är det lysande? Jag tror inte en kvinna har kunnat komma på något dylikt. Men Kare kan. Och då är klart, då fick vi låna bilen. Då säger han, kom då Kerstin, ska jag skjuta. Än idag undrar jag, vad fan körde inte jag själv för? Men så följde jag med han då. När vi kom ner på verkstaden, där satt 4 reparatörer och tittade ut. Och då hör jag när förman lämnar över nycklarna till Karlsson. Då säger han, men du, blir det mycket? Kan inte du sitta på flaket? Alltså när jag fick dålig syn när jag var 18 år. Jag gick omkring ett halvår och vägrade skaffa glasögon. Gick ut på krogen, bjöd upp killar med långt hår och sådär. Ja, okej, okay, hej. Jag slår mig här. Nej, men och till slut skaffade jag glasögon. Och du kommer säkert ihåg det. Alltså det skav över näsan och bak i öronen. Man tittade åt massa olika håll. Så jag tog med mig bästa polaren ut på krogen. Och så satte vi oss längst in i lokalen. Och så satte jag med ryggen mot. Och så kände man sig ganska trygg ändå. Så man satt, ja men det här är ju lugnt. Och det här har du säkert råkat ut för ni som har glasögon. Och då sitter bästa polaren mitt emot mig. Och så sitter han så här och tittar. Och så säger han efter ett tag, du, får jag pröva glasögonen dina? Nej, jag behöver dem. Ja, men hyggliga. Hygglo burro, får jag pröva dem? Hygglo, får jag pröva dem? Och det är ju bästa polaren då, så man tar av sig glasögonen och så tar han på sig. Och då gör de alltid det här. Ah! Du ser ju ingenting. Du är ju helt blind. Billig fylla. Och det är precis vad man vill höra då när man har precis skaffat glasögon. Du är troligtvis helt blind. Och inte nog med det, för då tar han av sig mina glasögon och så tittar han på mig och så säger han, du ser bättre ut utan glasögon. Ja tack, du ser också bättre ut än glasögon på mig. Jag ser inte. Nej, men det är så fruktansvärt elakt mot oss som har glasögon. Det är som om vi i glasögon skulle stanna någon i rullstol eller någonting. Du, får jag pröva rullstolen din? Nej, jag behöver. Ja men hyggliga. Hygglo burro, får jag pröva den? Oj, du är helt lam, det är helt otroligt. Du kan ju inte gå en meter. Min farfar fyller år. Och min farfar, han fyller 94 år. Och det är lite speciellt då, så vi har ordnat överraskningskalas för honom. Det är väldigt speciellt. Farfar är 94 år gammal. Han kan vara med och planera sitt eget överraskningskalas. Han kommer inte ihåg någonting. Vi brukar slå in grejer från hans lägenhet och är borta. Han är skitglad. Nej, men titta en tv. Har väl aldrig haft förut, eller? Vi möblerar om, han tror han har flyttat och sådana grejer. Det är lysande. Men vi skrev bort en lite speciell present till honom. Kan vara ett litet tips om det är någon som fyller år och så. Och jag tror de flesta killar här inne, oavsett ålder, har haft en sån när ni var små. För när jag var liten, eller yngre, då fick jag en sån här stor plåtbil av mamma och pappa. Och det var någon sorts fjäderuppdragning på bakhjulen inne i karossen. För då kunde jag styra undan möblerna i vardagsrummet där vi hade trädgolv. Och så gjorde han bana ut i hallen, så jag tänkte han ska hoppa över tröskeln där. Och så kunde man lägga sig ner på knä och så dra upp den här rackaren. För och kraften sparades. Man fattade inte hur det fungerade, men det var ju skitlajbans. Så man låg ju på knä. Wing, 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 wing. Och man höll upp den och den köp som en gris. Men man tänkte ju det, jag ska maximera skiten ur den här, nu ska det gå undan. Jädra. Ja men det var ju kul, den tjöt ju verkligen. Så man låg ju och drog den här rackaren. Wing, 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 wing. Sen kom belöningen då. Man drog, wing, wing. Och så släppte man ner den, dunk. Och den for som en raket rakt in i väggen. Vi har köpt en sån till farfar. Fast som rullator.
Jag lovar, han är nere på Konsum på 5 minuter. Vi är tvungna att tejpa fast gubben, men ner kom han. Det är ingen snack om sången. Det är kanske en del som blir upprörd över det skämtet, men jag kollade det skämtet med farfar så det är lugnt. Han förstod det inte, men han garvade så att det var som... Nej då. Nej, men jag menar, han är 94, han har haft rullator sedan han föddes. Och det är inget skämt, utan så är det. Och det var han som kom på det skämtet. Han är en kul gubbe alltså. För han kom på det. Rullatorer har handbroms. När är det tänkt att farfar ska använda handbromsen på rullatorn? Nej, hör du, nu går det för himla fort här. Oj, oj, oj. Nu tar vi det lugnt. Gick bra, gick bra. Han vill ha ett ankare, det är lättare. Ja, Systembolaget, nu stannar här. Jag tänkte, vi ska ta och göra så här, vi ska ta och göra, vad heter du? Göran heter du, Göran. Håll upp en hand, du snäll. Kan du göra det? Lite högre upp, om du bara lite så där, exakt den nivån där, exakt så. Håll kvar vad som än händer, okej, Göran? Fint. Nu är det så att jag behöver hjälp av en frivillig, precis vem som helst i publiken. Men vi har ju så upp en hand här! Jag knappt såg dig! Vilket tur av frivillig, kom här, ställ upp här, gör honom av er, ge honom en jätteapplåd! Hej Göran, allt väl? Ja, okej. Okay. Vi ska göra tryck tillsammans, Göran, det är kul va? Kul va? Vi gör vågen. Åh, du gör sån här mikrovåg, jag förstår det. Det är så här. Vi ska göra korttryck, ja, den orsaken jag tog med mig en kortlek. En helt vanlig kortlek, helt vanlig kortlek. Det kan se en helt vanlig kortlek. Göran, du ser en helt vanlig kortlek, helt vanlig kortlek, helt vanlig kortlek. Alltså, det tycker du? Alltså, hur förklarar du då det här? Man kan inte göra så med vanlig kortlek. Det går inte. Den satt ihop. Han satt där. Nej, men jag tog med en annan kortlek också naturligtvis. Vi ska göra lite speciellt lite korttryck här. Eller så speciellt är det inte. En kortlek och lite plast också. Göran, för din säkerhet ikväll. Han bara stoppa ner fickan fort här. Konferens? Är du på konferens? Nej, okej, skit i det. Det är där. 52 stycken spelkort i varje fall. Du kan du räkna. Okej, det finns. Gör så här, jag blandar korten lite snabbt så här för säkerhets skull. Gör nu så här, Göran. Vi ska göra lite snabbt trick här. Vi gör det här tricket. Ta ett kort och jag hittar det. Okej? Så du tar ut ett kort. Ja, okej. Gör så här. Ta kortleken själv, Göran. Gör det så här. Ta kortleken själv. Titta på framsidan. Ta fram ett kort som du känner att den vill jag använda mig av. Men ta inte ut en knäckt dam eller kung. För vi ska skriva på framsidan. Och den orsaken så vill jag också att du tar ut ett rött kort så det syns lite bättre. Ja. Ta gärna ut ett hjärter. Ett jämnt kort mellan 3 och 5. Det kan gå. Jag vet aldrig. Du visar inte för mig. Bara ta ut ett kort, ett rött kort så att vi... Okej. Har du hittat ett? Fina fisken. Gör nu så här. Titta här. En liten penna har jag tagit med mig här också. Titta, baksida, framsida. På framsidan på det kortet skriver du ditt namn. Göran, okej. Okay. Göran. Vi gör ett korttrick nu. Och du skriver ditt namn och skriver stort så alla kan se. Jättebra. Ja, titta där. Ja, det är härligt. Galne Gunnar av Trea. Ja, det är härligt. Jag har ingen aning om. Gör det så här, Göran. Visa upp det här kortet långsamt så att alla verkligen kan se vad det är för kort. Så alla kommer ihåg vad det är för kort. Du visar upp kortet så för alla så alla kan se vad det är för kort. Håll upp det där så alla kan se. Alla sett vad det är för kort? Alla sett vad det är för kort? Alla sett vad det är för kort? Visa henne också. Alla sett vad det är för kort? Ni kan prata till mig, jag har ingen tv. Det är helt okej. Okay. Alla sett vad det är för kort? Bra, fint. Du kommer också ihåg kortet, hoppas jag. Låter bra det. Blanda kortet, Göran. Och han gör det. Okej, okay. Säg stopp när jag gör så bara. Stopp där, filma en, lägg kortet där, filma en så. Mycket enkelt trick det här. Jag tar inga chanser. Jag blandade ett par gånger så här. Okay. Så där. Nu får du själv säga så här. Du fick själv välja ut ett kort i kortleken, eller hur? Ser lite glad ut så här. Och så här. Ja, jag fick själv välja ut kortet från kortleken. Ja, ja.
Ja, precis. Sen så fick du själv skriva ditt namn på kortet, eller hur? Så här. Åh, vågen. Vågen. Åh, vad kul vi har. Visst påminner jag lite grann om bingolotto, gör inte det? Jag menar, när loket står där framme, så har det stora hjulet och någon står bredvid så här. Och så står loket och drar hjulet så här. Brrr, och så säger jag så här. Och du har vunnit 14 miljoner kronor, så står någon bredvid och säger. Jaha. Jag ska hitta ditt kort, men jag ska göra det på ett väldigt speciellt sätt. I vanliga fall när ni ser trollkonstnär hitta ett valt kort så här, då står de så här. Jag ska nu hitta ditt kort. Är det här ditt kort? Och då säger du så här. Och då säger ni så här. Och han säger så här. Jag förstår inte. Så jag ska hitta ditt kort på ett väldigt, väldigt speciellt sätt. Jag ska hitta ditt kort med hjälp av min mun ska jag hitta ditt kort. Och inte nog med det, med hjälp av min tunga så ska jag ta vika ihop kortet 4 gånger. Vad kul. Vågen. Oh, hi. Då kör vi, Göran. Mycket viktig information här. Kortet som ligger på toppen. Är det ditt kort som ligger på toppen? Nej, det är inte jag kort som ligger på toppen. Kan det vara andra kort kanske? Nej, det är inte andra kort som ligger på toppen. Kan det vara barnkort? Andra kort som ligger på toppen? Nej! Alltså måste ditt kort ligga någonstans här i mitten. I mitten, okej. Ta kortet. Jättefin. Nej, jättesex, förlåt mig. Med din signatur och allting. Här har vi Görans kort. Ett mycket kletigt kort. Men det viktigaste i alla fall att du kommer ihåg att jag är ditt kort med din signatur. Det är väldigt viktigt det. Kanon! Ge Göran en jätteapplåd för den värld, tycker jag. Och ni kom från Småland? Hela, nej. Från gymden? Fy fan. Tänk vad humor smittar. Scenen ikväll, Thomas Oredsson, Lena Frisk, Jesper Odelberg och Peter Wahlbeck! Nej, jag vet inte. Jag tycker inte att det är något kul längre. Jag tycker jag hinner in. Alltså, jag vet inte hur... Alltså, hinner du med? Jag tycker det var presidentval, alltså det var bara någon dag sedan i Amerika och nu är det helt inaktuellt. Å andra sidan så kan jag ungefär lika mycket om amerikansk politik som Sigurd Myers inom bokföring, så det är väl skitsamma. Men alltså man hinner liksom inte ta in det förrän det är liksom inaktuellt, Göran Persson i Kina. Men jag menar, ja, vad fan sa han? Jag vet inte. Det är ju något jävla konstigt med det här, va? Han sa något, alltså för mig så är det ungefär. När han var i Kina, då var jag i Eskilstuna. Och jag skulle köpa en kebab, va? Och då uppstod det sådana där kommunikationsproblem som det gör när man är hos någon annan. Alltså om man är hos någon som är liksom värd för det. Alltså jag sa så här, har ni kebab? Ja, vi har kebab. Ja, vad kan man få i kebab? Du kan få allting, va? Du kan få locken, du kan få gurkan, du kan få tomaten, du kan få salladen, du kan få allting. Så vänta för fan, det är ju tv-inspelning, man får betala för en minut här så att ni får... Så
så att man får ju, alltså, då säger han så här, du kan få allting. Då säger jag så här, ja det är bra, jag tar rubbet. Tyvärr, rubbet slut. Här sen så har jag är gift med en man. Ja visst, ja, jag är lite, jo, jag är lite så här omodern av mig så. Och sen är jag väldigt rädd för spindlar. Och det kan vara lite jobbigt för min man har väldigt ludna ben. Att älska med honom, det är lite grann som att vara med i Fångarna på fortet. Sådär. Och det värsta mardröm jag har, det är att hitta en spindel i sängen. Eller nej, nu ljuger jag. Den värsta mardröm jag har är att hitta Adam Alsing i sängen. Så att nej, så är jag. Sen väntar jag barn. Ja, eller jag kanske ska säga att jag väntar barn. Jag väntar och väntar, vi har väntat väldigt länge, jag och min man. Vi har inte kunnat få barn faktiskt. Vi har lite olika inställning till det här med vänta barn. Jag vill gärna ha barn, han vill gärna försöka göra barn. Nej, men det är en inställning som så här. Nej, men jag tror att han har sagt att han vill gärna ha en avbild av sig själv. Och då tänker jag, ja, något som kryper på alla fyra, kräks och dräglar. Det är min man en lördagkväll. Det stämmer ju ganska bra. Men jag tror att min man är lite rädd för det här med att skaffa barn. För han är rädd att vårt barn skulle bli som jag när jag var liten. För jag var så här fruktansvärt aktiv barn när jag var liten. Jag skulle vara med överallt och nyfiken och så här. Jag var liksom som Jonas Gardell på scoutläger. Så här. Här är så. Va? Ni fattar? På gränsen till sån där MBD-barn eller ABS-barn eller vad det heter. Som man inte kan stoppa så här. Och min man, han är precis tvärtom. Han är cool, ung. En gång så svimmar han och det märkte inte jag ens. Jag tänker på den här bögutvecklingen vi ser på teatrarna. Den är jag tacksam för, va? Att vi har killar som Jonas Gardell och Rickard Wolf som åker omkring och pratar om känslor och värme och ömhet. Kärringarna kommer. Du vet när Jonas Gardell var i Halmstad första gången då den här trenden började på allvar, va? Du vet, det kom ju jättemycket människor. Det var ju 2000 personer, va? De kom ju från Hyltebruk, Småland, Stena. Det var ju... Folk gick ur man och hus, va? De hade ju inte sett en bög i verkligheten. Det kom jättemycket människor. Och han bara var sig själv, va? Han pratade om sin käresta. Hellre har vi ju sådana killar som pratar om det än vi har kamouflageklädda män som pratar om sina jaktgevär. Jag tänker på han Jan Go och de killarna, va? Tänk så mycket de kan, men så lite de har fattat, eller hur? De ger sig ut i skogen och skjuter ner oskyldiga djur. Vad fan kan man göra något så dumt? Då bara, puff, där fick du din jävel. Du ska inte springa omkring här i skogen. Ja, men så är det. Jag vet, jag hänger inte med. Alltså, det är någonting som är... Alltså, jag är så jävla gammalmodig. Alltså, finns inga hantverkare i Sverige längre till exempel. Jag gick in till en frisör och sa jag har problem med kluvna hårtoppar. Alltså, vad fan ska man göra? Man öppnar tidningarna och tittar. Det är bara att titta. Alltså, de här nya kvinnoidealet. Alla tjejer ska se precis likadana jävla. Alltså de ska vara 22. De ska ha platt mage, stora tuttar och nästan inga kläder. Och själv går man omkring i ständigt småkåt på en... halvfet flerbarnsmamma i 49-årsåldern, va? Alltså, man är ju helt fel, va? Man kan ju inte säga att man är total på. Alltså, det... Jag vet inte, alltså, det är något som är så jävla snett, alltså, jag vet inte. Alltså, är man 50 år, jag fyller 50 när som helst, så jag liksom... Man går på gatan och så möter man ungdomar och så ser man i ögonen på att de tänker han lever berget. Jag menar, jag är ju uppfostrad på den tiden på 50-talet när jag växte upp. Då hade ju för fan inte min mamma och mina systrar, de hade inte män. Det var inte uppfunnet då. Nu har de ju för fan inga annat. Men jag tror att det är tv-reklamen som har förstört det där. Ska det vara mer vingar eller hur många droppar ska det vara? Så får man stå där. Får man stå och prata med någon jävla rufsapa på ICA och säga, hörru, jag ska köpa binder till min dotter.
där, jag vet inte fan, det var något med droppar eller om det var vingar. Så. Ring, säger hon, så tar hon upp en juppinall i hand. Alltså, jag vet inte fan, alltså, hur är det? Alltså, när hon kommer hem, hon går på fester. Går på fester med sina kompisar. Så kommer de hem och så pratar de något kodat språk. Ja, fy fan, det var bara en beersnissa där. Beersnissa med svettband och filadrejer. Fy fan, jag fattar inte vad de pratar om. Och såg du den där jävla kickersfittan? Kickersfittan, såg du henne? Den jävla med guldfiskhjärna. Har jag varit här förut? Har jag varit här förut? Alltså jag förstår inte vad de pratar om. Men å andra sidan ska man säga att det växer ju upp ett släkte nu. Alltså jag var i en skola i fredags. Och det här är jävlar mig sant. Det brukar alla komiker säga, men det här är sant. Jag var i en skola i fredags för det var en kamrat som skulle spela en pjäs i ett klassrum. Och så satt jag mig där och så jag kan ju inte vara stilla och sådär, så att jag hade snusat. Och så kom det in ett gäng ungdomar som skulle se den här monologen då. Och så kom som tredje kille så kom det in en grej. Ja, alltså snowboardsäsongen hade varit igång hur länge som helst. Han hade så jävla stora brallor, vet du. Jag såg aldrig att han rörde bena. Så han kom in, liten kis långt på, och så kebba bak och fram och sa, vem fan är jag som snuta här? Ja, det är jag. Tittar han på mig sen. Gick han fram till mig. Cool. Man måste kunna se det komiska i hemska händelser. Det var rätt lustigt också i somras, jag vet inte om ni läste om det. När hon, Eleanor Gete, fick bajs i brevlådan. Läste ni? Ni läste inte det? Det står i Expressen. Eleanor Gete, alltså nu är inte det så roligt att få bajs i brevlådan, tycker ju ingen va? Utan det som är roligt nu är det att det finns någon som har engagerat sig i ett sånt projekt. Någon eller några har liksom typ... Vi måste skicka bajs till Eleanor Gete. Det måste vi bara göra. Ja, det måste vi. Man går till posten med kuvertet, ni som jobbar där. Man får det vägt. Man får rätt mängd porto till rätt vikt. Ja, det måste man. Annars får man ju tillbaka kuvertet eller brevet. Det är ju inte så jävla lämpligt. Och sen när hon får det blir hon jätteledsen, så hon ringer Expressen. Så jag har alltså en hel sida utdragen nu den dagens Expressen, så står det med stora bokstäver. Jag har fått bajs i brevlådan. Då sitter hon och ser lite ledsen ut. Är inte det ett bra exempel på ganska hemska händelser som på något sätt ändå är rätt komiskt om man ser det komiska i det så att säga. Det är det jag menar, eller hur va? Ligger det att man reser runt och vi nämnde ju då Rotaryklubben som ett exempel. Man reser runt och... Jag är nedslag i verkligheten. Jag var på Finlandsfärjan till exempel. Det var ju ingen... Jo, det var ju en häftig händelse. Jag uppträdde för 200 finska mongloider. Det var faktiskt en fantastisk upplevelse. Jag har aldrig haft bättre publik, ska jag säga. Jag kom in, finska mongloider hade träffats. Jag sa, hej, sa jag. De flabbade en halvtimme. Det var faktiskt en... Vi hade ett enormt utbyte. De tyckte det var jätteroligt. De fattade inte vad jag sa. Och de var ju finna. Det var rätt roligt. Sen var det då svenska killar... De såg ju ut att vara mer mongloida än de som var det, så att säga. Allvarligt talat. De stod... Helt desperata. De hade ju druckit sprit då. Den klassiska situationen. Svenska killar, vet du. Så är det någon som börjar då längst fram där bland de här grabbarna. Du vet... Är det byggkonsult som tar ton? Det är... Annars brukar jag säga att den lilla melodin, det är dumskallarnas signaturmelodi, inte sant? Är det inte så? Du vet när fulla killar hör den lilla snutten, det säger bara tjong i DNA-molekylen. Bara... Jag var i Säffle, jag skulle uppträda. Jag kom in på scenen, hallå grabbar, hur mår ni? Och det betyder då alltså, kom, skynda er. Det är någon som ska uppträda. Det är någon som ska uppträda. Och så sätter någon en gång då. Man är ju lite oroad just för er tjejer. För er tjejers skull så är man ju lite oroad när jag ser en sån ung vacker dam som du till exempel. Hur ska det bli i framtiden när man ser de här svenska grabbarna gå med såna här vikingahjälmar i plast. Gata upp och gata ner. Sverige! Sverige!
Om man står på trottoaren. Ja du, i ditt land vill jag bo. Det här blir trevligt. Det här, vilken framtid. Nu bygger vi landet, är det sant? Jo. Jag heter alltså Jesper Odelberg. Och tycker ni att jag pratar konstigt så beror det alltså på att jag kommer från västkusten. Jag har alltså en synskada. Jag vet inte om det syns. Och det medför olika saker, spasmiska ryck och ofrivilliga rörelser. Som i sin tur medför att jag är tvungen att dricka med sugrör. Finns inga botemedel mot dessa spasmer, säger läkarna. Men gör det visst, nämligen alkohol. Det är sant, efter 3-4 stora stark så slänger jag sugröret åt helvete och lyfter glaset som en icke senförskadad människa helt obehindrat. Efter 3-4 öster så går jag. Så jag brukar göra så här. Jag tar färdtjänst till krogen och går hem. Medan andra icke-senförskadade människor går till krogen och... Det är falsk badeklaration. Vad är det för någonting? Alltså vi döljer... Men vad heter du? Göran. Just det. Ja? I remember Göran. Om vi tänker nu att Göran, är du gift? Ja, är det din fru? Nej? Du tog med din sambo istället. Ja, jag tar inte med fru, jag tar med. Nej, men vi tänker att du är ute och dansar, va? Så får du syn på en tjej med världens pyttaste bomber så här. För att pusha BH, det är alltså någonting som lyfter upp någonting som inte vill vara där man har tänkt att, önskat att det skulle vara. Flyttar man upp det och har man en sån på sig så känns det ungefär som man har väldigt kraftiga örhängen eller någonting sånt. Och så får du syn på en sån, Göran, och då tänker du, aha, för du är helt på gröten, eller hur? Ja. Ja, det var inte din fru, så du kan bara säga det lugnt. Så ser du den här tjejen, och så börjar Göran dansa, och han är duktig, han får hem henne. Och så redan i hallen, då börjar han fingra där bak. Inte där bak, utan det är ju inte så charmigt liksom att stå där, utan där. Och så får du av BH-bandet, och så... Jag vet inte riktigt vad du hade tänkt, eller hur, Göran? Taskigt läge. Nej, men jag tycker bara det skulle stå någon slags varningsdekal på oss tjejer ibland. Precis som du gör på chipspåsar. Varan kan under lagring sjunka ihop något. Malena Ivarsson. Uff. Alltså, hon har en sexbalt i Aftonbladets söndagsbilaga. Dit man får skriva in och fråga. Så att det var den kvinna som hade gjort. Hon frågade, är det sant att man kan se på en mans händer hur hans kön ser ut? Och tror ni inte på fan att Malena Ivarsson svarar, ja det kan man. Har han korta, tjocka fingrar så har han oftast en kort och tjock. Har jag långa och smala fingrar så är jag oftast en lång och smal. Fan vad fräck, tänkte jag. Så jag satt och tittade på mina. Jag måste säga att fy fan vad vi ljuger. När jag kommer till Stockholm
Då känner jag igen mentaliteten direkt. Jag behöver bara sätta ner foten på trottoaren och så ler jag mot någon och så säger vad fan glor du på i ett praktarsle? Och det är en ton som finns i Stockholm alltså. Den är klar. Alltså ursäkta mig min herre, vet ni vad klockan är? Hoppa hit för randiga ben. Ja men det... Det är Stockholm va? I Örebro liksom. Hörru, ursäkta. Kan jag störa dig? Kan du hjälpa mig? Kan du möjligtvis berätta för mig vad klar? Jävla slöseri med tid. Jag stod och väntade på bussen på Fleminggatan. Då kom fram en kis till mig. De sa, klockan. Det är jävligt effektivt. Och har man varit bonläpp i 6 år, då säger man, ja hörru, hon är 10:30. Kanon. Det kan man inte säga i Örebro. Möjligtvis i Karlskoga, men inte i Örebro. Va? Och servicementaliteten i Stockholm, den är så. Att tänka att så många människor har hittat rätt till livet. Va? Jag skulle ju köpa sån här bot. Det står ett sånt, jag gillar ju inte killar med hår. Det stod ett sånt där jävla pop-ufo affären, va? Med sån här tvättbrä. Alltså, vad är det fel på en torktumlare? Jag menar, vad fan? Då kliver man in i affären. Kliver man in. Ja, men klappar då. Tack. Och så kliver man in i affären. Och då, det här tycker jag är så jävla snyggt. Kliver man in i affären och så ställer han sig sen. Ja. Jag vet inte. Det blir liksom ingen kemisk reaktion i min kropp som ropar, jag vill lösa alla mina pengar över dig. Ja liksom, det är inte det som händer. Jag vet inte fan. Men om man framskärt så skiter man ju där. Då säger man, jag skulle vilja köpa såna här boots. Har du? Till vem då? Vad fan är det? Vad fan är det? Men är man en mesbropp så säger man, ja jag tänkte att jag skulle köpa dem till mig. Hör du, ska inte du ha sandaler? Å andra sidan så vet jag kan bli arg. Jag kan bli så jävla arg. Alltså om jag till exempel står och tvättar hemma. Och det är inte därför jag är arg va, på min fru eller så. Men för det är ju vi med framskärt som gör det. Men om jag då liksom, om vi är osams och jag står och tvättar hemma. När jag ska hänga hennes trosor på tork, då sätter jag klädnypan där det skulle gjort jävligt ont om hon bara i den. Så arg det kan jag bli. Kan snea till ordentligt. Nej, men vad fan. Men. För de killar som inte har någon vana vid att uttrycka sin ilska på det sättet. Så vill jag bara rekommendera att ta bort klädnypan innan trosorna torkat. Annars syns det var han har suttit. Jag menar, man får ju ingen liksom pondus och självförtroende om man har tonårsbarn. Jag menar, hur många här inne som har tonårsbarn? Ja, fy fan. Ibland önskar man, alltså det här får de inte ta med i tv. Men ibland så önskar man liksom att man var så jävla knallhård så att man kunde sälja hela bunten till någon halvfet, blekfet pedofil i Mellersta Östern. Alltså, jag vet inte. Jag förstår inte, de ger en ju bara dåligt självförtroende och så har man dåligt samvete igen. Men jag förstår inte det. Alltså jag tjänar pengarna, de gör av med dem. Jag menar, varför ska jag tjäna skit hela tiden va? Vad är som när jag ska åka hit och jobba idag? Då möter jag DD i farstun. Alltså DD han är 17 och ett halvt. Han heter inte DD, han kallas för DD för antingen står han i dörren eller sitter han för datorn. Jag menar, alltså, 17 och ett halvt år, 1,92 lång och 47 i skor. Så påstår folk att McDonalds är skräpmat. Jag menar, vad fan? Det lilla lammet, det lilla bulliga dilammet. Han går i lammahagen och äter gräs med lammaman och lampappan. Lammfamiljen äter gräs under solens sken. Allting är mjukt, allting är skönt. De äter bara gräs. De här små lammen vet ingenting om Sarajevo. De vet ingenting om Stockholm. De vet ingenting mer än att det gäller att äta gräs. Men det finns gräs kvar att äta. Bäs.
säger de, mens de äter gräs. Men så plötsligt är det någonting som börjar ryka där borta på grusvägen. Någonting är på väg mot de små lammen. Det är slaktar Bengt och han slaktar gäng. Slaktar Bengt, han sitter framme vid sin stora slaktarbil. Han rattar till bilen precis vid grinden så de små lammen inte kan smita ut. Han drar sin stora slaktarkniv. Han springer efter det lilla dylammet. Kör in sin vassa kniv och drar till. Det kommer ut mycket blod. Mycket gräs kom det också ut. Ja, ja. Ja, du vet han inte tugga färdigt. Så snabbt gick det. Han dog direkt. Hela familjen dog. In i slaktarbilen, ner till slakteriet. Där skär de av pälsen, där styckar de ut dem. Och så blir det dilamfilé. Hem på stekjärnet, på med fettet och på med dilamfilébiten. Höja värmen, steka, salta och krydda. Lägga på en bit till. Stänka och salta och krydda och steka. Och när man har stekt bort fibrerna. Och när man har stekt bort vitaminerna. Och när man har stekt bort livet själv. Så äter man det och tror att det är nyttigt. Koko, koko, koko. Jag säger som Herren Jesu Kristi hade sagt idag. Som du bäddar ska du få ligga, kamrat. För den som sår döden genom att äta utav den, han ska själv en vacker kväll under solens underbara sken få smaka på slaktarbänks vassa ägg. Vegetarisk kattung! Jag ringde en kompis till mig häromdagen. Och så sitter i rullstol och är känselskadad. Vi hade inte träffats på 2-3 år, så jag tänkte att jag tar och bjuder honom på en lokal. Sagt och gjort, jag ringde och bokade bord. Så jag tänkte på vad det var för lokal. När vi kom dit visade det sig att restaurangen var i falsk. Ja, jag har inte börjat. En exklusiv japansk restaurang där man sitter på golvet och äter. Nu gjorde inte vi det. Vi låg till bord. På en sån exklusiv japansk restaurang så har man inga bestick. Man har inte knivar, inte gafflar. Man har pinnar. Alltså det var den längsta måltid jag någonsin. Jag har aldrig varit så hungrig hela mitt liv. Men tänk er själva då. 2 senteskadade män, ganska gravt spastiska, i 25-årsåldern. Ligger till bords på en japansk restaurang och äter med pinnar. Alltså det är förtjänat med livsfara. Fan, jag håller på att bli blind. Så nu för tiden när jag går på kalparkrog eller dylikt så är jag alltid med det. Så har jag alltid med mig skyddsglasögon. Men de andra gästerna, de hade roligt. De hade jävligt roligt. De trodde nämligen att vi låg där i en hög på golvet och spelade ett parti plockepinn.
Det kostade för mig för. Alltså det är det dyraste sockerfilet jag spelat med. Och man kan ju inte direkt smita heller. Jag är så jävligt dålig på springnoter. Mina damer och herrar, på scenen ikväll Johannes Brost, Captain Willy, Staffan Lindberg, David Batra, Per Johansson och Adde Malmberg. Och du också i Göteborg, ja. Nej. Stockholm, okej. Okay. Ni har inte en konferens. Det är sekreteraren är med där som gisslan. Så. Hon har skitkul, vet du. De gubbarna, fan, jag måste hänga med varenda gång. Det är så jävla jobbigt. Varenda gång är så jävla jobbigt. Alltså. Fy fan vad jobbigt. Jobbar ni i ett företag eller? Du kan, han kan göra så med ölen, vet du. Det är bara i Göteborg. De kan. Vad är det för företag? Nu fick du tänka lite. Ja. Vad fan är det vi jobbar? Ja. Vi börjar 9, det vet jag i alla fall. 5 veckor semester är jag säker på. Men vad fan är det vi gör? Vad är det? Om du säger vad företaget heter så var det en ledtråd eventuellt. Jag vet inte här. Titta på, du som är chefen. Ja, det är chefen. Vad heter företaget? Butterby. Vet du, Svebus, han visste. Det var 3 försökare. Svebus, nu kommer jag på det. Ja. Vad jobbar ni? Offentliga sektorn? Nej. Jo. Va? Ni är revisorer. Jävlar, hej. Ja, man måste kolla. Nej, men jag bara vill veta. Är han någon kommunalpolitiker? Det måste jag fråga också. Alla kommunalpolitiker räcker upp handen. Ingen. Nej, vi brukar inte ha så mycket kommunalpolitiker här på Norra Brunn. För vi har varken striptease eller blackjack. Så vad ska de här? Men ett hett tips, Stockholm. Ett hett tips. Indisk mat. Indisk mat är ändå snabbmat. För den kommer ut fort som fan av ätet. Riktigt snabb mat kan jag säga. Men det var rätt skönt. På sista släktmiddagen jag var på. Så kom jag in och var hemma hos min faster. Kom jag in och så var det en stor konstig indisk buffé. Med massa jävla konstiga starka grejer. Men så mitt i hela buffén, mitt i hela indiska buffén, så fanns det svenska köttbullar. Det är ju fantastiskt, har de tänkt på mig, det är otroligt. Sen lastade upp rejält, det var rena mamaskana som smakade hur bra som helst. Och sen kom min farbror fram till mig lite senare på kvällen. Och så säger han det att, ja David, jag ser att du är väldigt förtjust i fårtestiklarna. Alltså man tror att man sitter och käkar mamaskan så är det pappa Bagge. Kan ju inte bli mer fel, alltså. Det är ju fruktansvärt, alltså. Ja. Nej, men det skulle vara så skönt att komma hem till Sverige. Jag satt ju på SAS-planet hem. Jag tänkte, fy fan vad skönt det ska bli att komma hem. Oskyldigt skönt. Och jag satt där, jag var ganska trött och orakad och sådär. Jag såg väl ut som en kvotflykting på väg till Trelleborg ungefär. Och så kommer den här SAS-maten in. Med den här plastförpackade maten. Och så säger jag att SAS har satsat rejält. För det är svenska köttbullar. Och tänkte, det här äter jag inte bara. Och bredvid mig på flygplanet så har jag en riktig svensk ärkebyråkrat. Alltså, det var lite det här stycket här nästan. Alltså, så här lite. Ja, men lite Sivert Öholm kavaj och Lapidusbyxor och så här. Liksom. Och han tittar lite skeptiskt fram och tillbaka på mig. Så här, liksom. Och så tittar han på matpaketen. Och så slut så pekar han på matpaketen så här. Och så sa han, food. Och jag tänkte, okej, här har vi en kille med fördomar. Det är en sak som är säker. Nej, men vad ska man göra i det läget? Ska man ta gaffeln så bara, wala wala, yes I know! Jag tittade istället tillbaka på honom. Och så sa jag, gott i gott, gott. Det finns inga som är så glada och positiva som Stockholm. Alltså, se två stockholmar som träffas, vet du. Hej! Men det är fantastiskt. Vet du, jag kommer från där hälsa och liksom, alla. Och stockholmar kramas hela tiden, det tycker jag också vet. Det är liksom, man kan knappt gå av tåget på centralen, för det kommer en stockholmare. Och sen tycker jag också om Stockholm, för att jag älskar er dialekt. Jag tycker mycket om att säga det, för det är inte så roligt att se flickan.
Vadå? Vi pratar väl ingen dialekt. Nu har du mest att prata om det här. Vi pratar helt normalt. Det är du som pratar dialekt. Vi pratar helt vanligt. Det är du som pratar dialekt. Nej, men jag, alltså, ni har grejer som inte, ni har ord som inte jag kan, som det här lilla ordet som ni alltid använder. Dora. Jag tycker det är så fint, jag vet inte hur det står, jag vet inte vad det betyder, men det är liksom, man kan alltid säga, kom Dora, så går vi in här Dora nu, och så gör vi det Dora, så kan vi sätta oss här Dora där. Det är liksom, man kan alltid använda det. Jag brukar, vet du, man hamnar i en hiss, massa okända människor i pisen, så brukar jag säga, Dora. Ja, det blir en sån glad reaktion alltid, det är jättefint alltså. Och det finns vissa ord också som ni uttalar så fint på stockholmska. Jag brukar ibland se ett program som heter A-ekonomi på tv. Har ni sett det? Det brukar ni se på varenda kväll sitter ni där. Ja, ni vill snart A-ekonomi. Ni måste gå titta. Kom, ni kommer. Ja, men jag är inte så intresserad själv, men jag orkar inte resa mig mellan nyheterna och sporten, så jag sitter kvar. Och där säger de alltid ett ord som är så roligt uttalat på stockholmska, och det är det här ordet buskurs. Ja, men det låter väl fint. Buskurs. Låter som en ort i Kongo, tycker jag. Buskursen. Det är ett roligt program överhuvudtaget om ni inte har sett det i A-ekonomi. Jag tror att det är det enda nyhetsprogram i världen som slutar med att man talar om vad som ska hända imorgon. Det gör de, det har man ju sett. Det gör de inte. Och det påminner lite, fast egentligen tvärtom, om en tidning som vi har hemma i Skåne som heter Ystad Allahanda. För där hade de för en ruta längst bak i tidningen där det stod gårdagens väder. Ni vet, det är rätt unikt i mediebranschen, alltså. Man sitter och läser tidningen, ja, det regnar, ja, det stämmer, det står vi i tidningen. Den tidningen kan man lita på. Men sen, jag tänker alltid på det här med människor och djur och så, va. Jag såg ett annat djur, förstår ni, för jag tackar jag ibland till jobb som jag inte har en aning om vad fan det är, va. Jag tackar att jag, det var i februari så här, så hade jag sagt så här, ja, hade jag sagt, va. I februari, i augusti kommer faxet. Ja, hoppas du är beredd, för nu kör vi på torsdag, vet du. Då hade jag tackat ja till SM i speed climbing. Jag visste inte vad det var, men det är när man sätter Panorama Hotel, heter det, wow, så här 18 våningar, och sätter såna här lerkloddar, glug, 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 så ska man då klättra ända upp dem. Det hade jag tackat ja till. Jag fattar ingenting, men sen så tänkte jag, nej, det kan inte jag. Men då visade sig att de hade andra som hade tackat ja. Det var Thomas Ravelli och Claes Malmberg och Gert Fylking. Tänkte jag, okej, då kör jag också. Och du vet, då kommer, Claes Malmberg är ju inte riktigt den killen man tänker sig att jag ska klättra upp så, va? Han blir ju hög på annat sätt, kanske. Men i alla fall, och så, du vet, han kom upp 10 meter, va? 10 meter, och då gjorde han misstaget. Han tittar ner. Det sa de, gör inte det om du har svindel. Han sa, jag har svindel. Titta inte ner, jag ska inte göra det. Kom han upp 10 meter, tittar han ner. Då blev han, då var det fastnade. Då låste sig alla muskler och då gick han över i kritvitt. Hela Claes Malmberg i vitt, förstår du? Det var som en jävla, stor jävla gipsstaty som hängde där. Men sen så, det skulle han gå ner, vet du, då blev han knallröd, va? För han blev så jävla skräckslagen. Men sen i detta, vet, i detta skede gick han över i vila. Hela Claes Malmberg gick över i vila. Då stod jag där nere och tänkte jag, fy fan, nu har jag sett det. Jag bara sett det på bild och tv innan. Men där såg jag det live, alltså, en Belgian Blue. Det finns ju mycket fördomar om skåningar, jag vet det. Det finns mycket fördomar att vi är långsamma och sega och tröga och sånt. Men det vill jag dementera. Det stämmer inte. Vi är inte långsamma. Detta gäller enbart Malmöbo. Ja. Var här en Malmöbo nu som... Eller du... Ja, vi får vänta på reaktionen. Det tar ett tag innan... Jo, men de är här långsamma, men de är faktiskt det. Och jag läste en så rolig grej för en tid sedan i Kvällsposten. Det stod det att det finns två kommunalpolitiker i Malmö som på fullt allvar har föreslagit att Malmö ska ansöka om att få arrangera OS. Alltså, kan ni tänka något mer komiskt än olympiskt spel i Malmö? Med sega Malmöbor som funktionär. Ni vet, de står och tittar såhär. Det är inte klokt vad det springer fort i här med, grannan. Ja men de springer 100 meter på 9 sekunder. Han fan inte trycka igång klockan. Sen när man pratar med 20-åringar, då är det ofta så där att vad kan man säga att man har varit med om mer som de inte har gjort? De säger att du har levt 20 år längre än jag. Vad har du varit med om då? Och jag kommer bara fram till en sak jämt.
högertrafikomläggningen. Och många gånger är det så här, när man ska ut på krogen så kanske det är, ja, man kanske är ett år för ung helt enkelt för att komma in, va. Och min kompis, han var där när vi skulle ut på ett ställe och vi kommer dit. Så visar han upp sitt lägg då, snäll som han är, va. Vi säger, nej, du får inte komma in här då, du är ett år för ung. Men skärp dig nu då, det här lägget är ju ett år gammalt. Han kom in! Förr var det enkelt. Var man barn, var man ung, var man vuxen och så var man gammal och sen var det över. Men så är det inte idag, va? Utan man är barn, så är man ung, sen är man ung för sin ålder, sen känner man sig yngre än vad man är, sen känner man sig yngre än vad man någonsin har gjort, sen hänger man minsann med och ser inte en dag äldre ut än sina barn. Och sen dör man ung. Hur kul är det? Det är jobbigt att man måste lyssna på medelålders popartister som tar ner den hela tiden, sån här som Peter Lemark som sjunger så här, jag kände det var över redan innan det började. Det blir man inte gladare av, va? Eller Mauro Scocco med sån här, är det okej för dig så är det okej för mig. Men då föredrar jag faktiskt killar som Plura Jonsson och Ulf Lundell, ja. Jag menar, för de håller sin skit för sig själva på något sätt. Det är mer det här gamla stan. Hon sa, jag menar, man hör att de mår dåligt, men man behöver inte ta åt sig, för det är ingen som har texten, va. Danskarna är sköna. De gör ju den här tv-serien Riget med Ernst Hugo Järegård. Och jag såg på Aktuellt, de hade presskonferens, de ska spela in Riget 2, uppföljaren. Och då står de där, massa med folk, journalister. Och Aktuellt-reporten, den svenska Aktuellt-reporten, han frågar Ernst Hugo Järegård att Ernst Hugo, du har blivit så otroligt stor i Danmark. Du är så enormt känd, du kan knappt gå ut på gatan i Köpenhamn. Vad beror det på? Då tittar alltså Ernst Hugo på reporten. Spänner sin grodblick i honom. Tar strupgrepp på Aktuellt-reporten så här. Och så säger han, tjej på mig, kysch mig. Sen läste jag häromdagen att Ernst Hugo Järegård har fått ett fett erbjudande från Hollywood om att spela in en spännande och romantisk amerikansk film. Alltså jag kan se det framför mig, ett dimbelyst sovrum, lite rosa sidenlakan. Michelle Pfeiffer glider upp i rosa spetsbody. Efter skuttar Ernst Hugo i ljusblå Y-front-kalsong. Tjej på mig, kysch mig. Den filmen får man inte missa. Aho! Postbanken. Postbanken, postbanken, postbanken. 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 Ja, men den är skön, den reklamfilmen. Det finns en annan otroligt skön reklamfilm som går nu. En mycket bra reklamfilm som går nu. Det rider två mäxare ut i en brännhet öken. Det är varmt, de håller på att dö av vätskebrist. Man tänker, nu snart dör de. De rider, de svettas. De frågar den ena mäxaren den andra. Paco, vad tänker du på? Man tänker att Paco kommer att svara vatten, vatten, annars dör vi. Paco svarar, en hamburgare med salsa sås och pommes frites. Och vad säger Pacos kompis då? Någon borde göra en sådan hamburgare. Alltså jag ska aldrig äta på McDonalds mer i hela mitt liv efter det. Nej, det är skrämmande, alltså. Det är skrämmande. Nej, det är läskigt. Tiden går så fort idag. Det är sånt jävla tempo hela tiden. Det ser man den otroliga mediaströmmen. Nu är det mest unga människor här ikväll. Det är lite, man ser, här har vi några. Nej, men du börjar komma upp i mina föräldrars ålder. Och i er ålder, då får man ett litet virus på nervsystemet. Oh, känsligt område. Men jag brukar kalla det teknofobi. Man kan liksom inte hantera tekniska apparater längre. Alltså, allt som är mer avancerat än en brödkabel. Det tycker mina föräldrar är liksom science fiction. Och jag och min brorsa, vi gav mamma och pappa i julklapp en sån här high-tech mikrovågsugn som man kan grilla och steka och rosta bröd och allt med. Och den förvarar mamma bröd i. Alltså, världens dyraste brödskrin måste det vara. Men pappa han fattar ju att nej, det är inget brödskrin för fan. Det är ju en tv vi ska ha till sovrummet. Konstigt nog så heter kanalerna Defrost och High or Low, men alltså. Nej, men det är lustigt alltså. Ibland kommer man hem till mamma och pappa. Då ligger pappa framför videon med en skiftnyckel i ena handen. Och en rörtång i den andra. Så. Och så frågar han mamma då, vad fan sysslar han med? Och då svarar mamma, nej, han ska spela in Rederiet.
Och på alla tekniska apparater, på videon, på mikrovågsugnen, jag vet det är likadant hemma hos dig. Så i teckenfönstret, den här lilla displayen, så blinkar det alltid 00, 00, 00. Men det är klart, det finns ju också, det kommer jag tänka på nu. Det finns ju vissa skåningar också som liksom bekräftar fördomarna om att vi är långsamma. Då tänker jag framförallt på ordföranden i Handelsanställdas förbund, Kent Pettersson. Han är jädra långsam. Det är den långsammaste killen i TV man har sett någonsin. Alltså. Men han är en lysande förhandlare. Alltså tänk, jag håller mig i förhandlingssituation. Du vet, motparten är sådana snabba, unga, yuppie-advokater från Stockholm. Och så kommer Kent in och så sätter han sig ner vid förhandlingsbordet och så här. Vi kan inte acceptera ett så dåligt avtal. Du vet, de har somnat efter två meningar. Han tar dem på utmattning alltså. Jag tror han kommer gå långt, Kent Pettersson. Han är en i raden av fackliga ledare som kommer gå... Alltså, jag har vissa favoriter av de fackliga ledare. En som jag gillade mycket som försvann, det var hon, Lillemor Arvidsson i Kommunal. Va? Det var väl en kraftfull kvinna. Henne tar man inte där man sätter henne eller vad det heter. Jo, men jag tänkte, hon var... Det var bara en sak som jag aldrig förstod med Lillemor Arvidsson. Och det var namnet Lillemor. Alltså, det stämde inte. Hade man kallat Sigvard Majas inför Lillefar, okej, okay, då hade jag varit där. Jo, men det är liksom... Det, eller hur, va? Mannen som har gett slaggränsan ett ansikte. Ett mycket litet ansikte, men i alla fall. Alltså det. Men det var väl en fantastisk historia det här med Marias näffa. Alltså att vi blev så förbannade. Alla svenskar blev så förbannade. Och det är lite typiskt. För vi svenskar, vi är lite naiva. Vi tror liksom att ja, men fiff eller sånt, det finns inte här. Det finns bara i andra länder. Italien och Grekland. Och så. Vi har inga fiff. Vi har sån lite naiv inställning. Eller hur? Eller hur? Vi tror liksom att svenska läkare botar sjukdomar mycket bättre än andra läkare. Och svenska utsläpp, de är inte alls så giftiga som andra länders utsläpp. Och barn i tredje världen, de vill mycket hellre bli lemlästade av svenska trampminor. För de är framställda av biologiskt nedbrytningsbara produkter. Fångarna på fortet som vi var inne på här innan. Ja, den där cellen har jag inte sett när Gunde springer in där, men jag har varit där fem gånger, alltså jag har fan med sett. Alltså, men jag har lärt mig massa, va. Men man lärde sig, du vet, fransmän har ju sina gester och så, va. Du vet, men alltså, man lär sig inte riktigt alla. För jag var, första året var jag nere då, det var med Miss Universum i laget. Och hennes man då, och så var det då Birgitte Söndergård, hon är mänskligt. Och hennes man då, va. Så jag var femte hjulet, hur kul är det? Så åker man ner där nere och hör det så. Så tänkte jag, nu är vi lediga kväll, va? Kan vi inte gå ut på restaurang när man är nere i Frankrike? Men du vet, Miss Universum, hon har så ord, oh, vet du, så känns, hon har så känslig hy. Och det är lite fuktigt där nere så, va? Så nej, hon skulle gå hem då och lägga sig på hotellrummet. Så hon skar upp två gurkskivor och lade, vet du. Vad Birgitta Söndergård gjorde med gurkan, det vet jag inte, va? Men så jag satt ensam där och tänkte bara, fan, jag skiter i dem då. Så jag åkte rakt ner, tog en taxi ner till stan och satt mig på hotellet. Liksom, och beställde in mat och vin, så fransk vin. Så satt man ensam. Hur kul är det när man sitter ensam utomlands? Så la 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 la, utomlands. Man försöker hålla igång en grej där så, va. Och, men det gick inte så bra. Så beställde in en kaffe och konjak. Så tänkte jag, det går väl lite bättre nu då. För nu, så här. Men nej, så blev klockan 11:30, va? Och det var de andra hade så skojigt där. De kände ju varandra på något vis där, va? Och jag satt ensam. Och tänkte, jag får gå hem nu. Alltså. Men då öppnas dörren, då kommer in, förstår ni, någonting som man bara sett på bio också. En sån här lång fransyska. Alltså inte det slakteriet, utan alltså en riktig sån fransyska, vet du. En sån med långa ben och de klackarna, förstår du. Och kjolen, vet du, den börjar halvvägs till låren och slutar halvvägs här, vet du. Så. Alltså, och så det, du vet, hon bara klockigt i kacket i kocket i kacket, du vet. Och, du vet, ja, du vet. Och så gick hon förbi mitt bord, jag satt där. Och hon tittade på mig med sån här klocka. Och jag tänkte, jag förstannade lite till där, tänkte jag. Så. Och hon gick förbi, satt hon sig precis så här. Så jag hade henne koll där, så bara liksom. Du vet, man blir så fin då, va. Men sen kommer hennes man strax efter. Jag vet inte om ni har sett på nyheterna från Ryssland. Alexander Lebed, vet ni om det? Den jävla biten med det huvudet sitter direkt på axlarna, va? Han kan inte köpa skjorta med krage, för det blir bara... Utan han kör... Så.
Jag är en sån jävla bit liksom bara woff och satt och tänkte jävlar, de ska alltid ha de snyggaste brudarna. Man blir man så där lite sned då. Men så beställde hon min mat och så, lite vin och så. Och sen så kom hennes mat och du vet, det var ju en salta så. Det var titt. Och då vet du, vet där nere på Atlantkusten, förstår ni. Jag vet inte om ni har varit där. Men då är så jävla fuktigt där nere va. Så det klibbar ju igen de här saltkarsen. Det kommer liksom ingenting va. Då såg jag min chans, för jag hade precis gått igenom hela den grejen innan jag checkade va. Då blev jag så här liksom, man blev kaxig där. Det vet inte, det är vinet och konjaken som gör detta. Men man blir så här liksom så här. Mademoiselle! Hade man lärt sig det va? Så, och hon liksom där, oui! Så hon såhär, titta på mig. Och gjorde jag så här. Det är bara det att i Frankrike betyder detta någonting helt annat. Och den där Alexander Lebed, typ han vände sig om och ser när jag sitter mot hans tjej så. Han bara gick upp och gick fram till mig. Sätta till det på sättet, ta till det, det är boom! Jag fick en sån jävla smäll. Jag bara satt så här, tänkte jag, fan också, jag som ska vara med Gunther imorgon. Så här, och jag tänkte, hur ska det här gå? Jag kände att det kom lite blod, så jag tänkte jag, jävla också. Jag gick ut på toaletten och så stod man och baddade med kallt vatten. Jävla skit alltså, det får bli profilbilder på förmiddagen. Så här, jag kände att det svällde till, det var jävla skit. Så stod man där liksom, då kommer det in 5 minuter senare, kom in en kille med den jävla näsan och så bara, upp så här va. Jag tittade på honom så här, saltkaret sa jag då. Så, nej, sa han, pepparkvarnen så här va. Jag var ute på turné i våras med en kille som heter Ali Hussein. Vi skulle ha ett premiär i Helsingborg. Jag kör, muslimen läser karta. Vi hamnar i Sjöbo. Jag kan säga att det är lite fel stad för oss två på något sätt. Jag står vid turistkartan i Sjöbo och tänker, jävlar, hur hittar vi ut här? Från start kommer de att ta oss. Vad i helvete ska vi göra? Vad i helvete ska vi göra? Och då ser jag Sjöbos motorburna ungdom komma i horisonten så här. Och det är epatraktorer och amazoner och... Ja, det är liksom en stank av hund och bara slår mot. Tropical fever. Och en fet och ful raggare kör upp bredvid mig. Han vevar ner utan, och han har alltså en hockeyfrilla som är så stor som man skulle kunna gömma flyktingar i den här. Han vevar ner utan, så kollar han på mig, så ropar han till de andra boysen. Kolla, en neger! Och då tänker man, Sverige är på rätt väg, det är skönt alltså. Annars, neger. Neger, det kallar de inte ofta alltså. De brukar säga det, David Batra, en färgad komiker. Alltså vadå färgad? Nej, men det låter som att vara kritvit när jag var liten. Mamma håller i och säger, nej, han är för blek, honom får vi färga. 40 grader kulörtvätt och lite färgpulver, så här. Nej, det är inte bra, vi får bleka honom med klorin igen. Nej, men om jag är färgad, vad är du då till exempel? Så liksom, transparent, en vandrande overhead som grön, så här. Jag måste ändå sluta det här med all den här rasismen och så. Jag tror inte det är så farligt. Eller för mig är det inte så farligt i alla fall. För att jag är ju halv indier och halv svensk. Och det är rätt okej på något sätt. Det är inga problem. Men en av mina bästa kompisar hemma i Lund. Han är halv jude och halv zigenare. Ja, exakt. Ja, men kan du tänka dig vilka problem den killen har alltså? Men han, om han kommer in i en affär till exempel. Han vet ju inte om han ska pruta eller snatta. Man har ju börjat numrera platserna på biograferna numera. Och jag brukar alltid gå på bio klockan 12 på dagen. Jag jobbar ju på kvällen så jag måste gå då. Det är jag och 2 pensionärer. Jag vet inte om de är samma, de ser likadana ut i alla fall. Vet du, kommer man där 10-12 in på bio, det är 200 tomma stolar. Jag är helt ensam. Jag går ner och sätter mig på en bra plats. Då kommer den liten tant där. Det finns 199 lediga stolar. Ursäkta, du sitter på min plats. Tänker det är Grekland, vet du? Nej. Sverige och Grekland är liksom motsatser på det. Vet. Inställningen till EU. Jag vet, vi kan ju inte skriva under någonting som har med EU att göra om vi inte kan uppfylla det till 100%. Grekerna, de skriver under allt. Ja, för fan, vi ska bygga såna här broar. Ja, inga broar. Sen skiter de i det sen. Och jag tänker ibland så, tänk om vi hade lite mer av den inställningen till EU. Att det inte tog det så fruktansvärt allvar. Vi tar det ju så enormt allvarligt med EU. Så fort jag sa EU så blev det så här, alla,
Oj, nu ska jag bara prata om EU. Nu måste jag tänka ut vad jag tycker nu igen. Vad ska jag ställa? Det är inte så allvarligt det här med EU. Det finns bara ett skäl till att EU finns. Och det är för att hålla tyskarna på gott humör. För om inte de är på gott humör, då blir de aggressiva. Så tar de Polen och Frankrike och Holland och Belgien. Och vi klagar över att det är för mycket tyska turister här på sommaren. Jag säger vi ska vara glada att de tyskar som kommer hit i husvagn och inte i stridsvagn. Så enkelt är det. Om man tänker efter, ja. Jag har inget mot tyska, absolut inte. Det enda folk som jag har lite svårt att det är normen. Ja men normen, är de inte lite väldigt glada och checka och pigga? Gå på tur, vi har ingen statsskuld och en huvudtag. Ja, men jag undrar liksom att när jag träffar normen, finns det deprimerade normen? Kan man vara deprimerad på norska språket? Jag är så deprimerad, alltså det är ingen som tror på det. Jag skulle vilja säga att en deprimerad norman är lika omöjligt som en glad finne. Jag är så glad. Det är fint. Alltså. Men finna gillar jag. Jag gillar finna. För finna, jag tycker att finna pratas roligt. Men finna kan säga B, de säger Peter. Jag ska pygga en pott, säger de. Jag ska gå ner i källaren och porra lite då. Jag tror att det är därför som den här serien Snobben aldrig har slått igenom i Finland. Men. Ja, den är svår, men den kommer så här. Ja. Man tänker efter lite. Fast mitt favoritfolk, det är ändå, du måste erkänna, det är danska. Vi skåningar, vi tycker mycket om danska. Och jag älskar danska. Och det finns skäl för det. För att, alltså danska, de är såna, de bryr sig aldrig om vad andra tycker och tänker om. Vi svenskar, vi är mycket så här, vad ska grannen tro? Många vi gör det, vad ska de tänka om oss? Det skiter danska fullständigt. De är som de är och gör det de vill. Vet ni vad jeans heter på danska? Det heter cowboyboxar. Och då förstår man att det är ett modigt folk som vågar kalla jeans för cowboybyxor utan att skämmas ett enda ord. Och likadant, alltså när danskarna ska prata andra språk, alltså vilket språk som än pratar så är det danska. Man hör ingen skillnad om det är tyska eller. Ja, men vet, när danska utrikesministern skulle vara ordförande i EU, hälsa delegaterna välkomna till Bryssel, så säger han så här: It's very nice to have you here in Brussels. Det var ingen som förstod vilket språk han pratade. Och där ska jag till tolkas i Bryssel, så utbröt panik bland tolkande. Vad är det här för språk? Jag har ingen aning. Är det grönländska? Jag vet inte. Sånt gillar jag. Och jag hade en dansk favorit. Väl? För vi ser mycket på dansk tv i Skåne. Jag hade en dansk favorit. Det var en sportkommentator som de hade på dansk tv. Som hette Gunnar Nu Hansen. Och han fick sitt namn Nu. Därför att en gång var det en dansk löpare som gick i mål. Jo, det är sant. Det är faktiskt sant. Det tror man, men det är sant. Och han kommenterade och sa så här: Han går i mål. Ingen nu, men nu. Och så mycket har han aldrig sagt sen dess. Du känner honom också. Därför att det som utmärkte Gunnar Nu Hansen, det var det att han sa ingenting när han kommenterade fotboll och sånt. Han bara satt och tittade på matchen. Och någon gång så kanske han la en kommentar om man var på gott. Och jag såg en gång på dansk tv en ishockeymatch mellan Holland och Danmark. Det är kul bara det, vänner. Men jag var svårt sjuk och det var Ykköskanava på andra kanalen. Jag tänkte jag tittar på hockeyn nu. Och han kommenterade, eller vad man ska kalla det för. Han sa ingenting under hela första perioden. Efter halva andra perioden så säger han plötsligt oväntat: Den lilla ting de spelar med, det är en puck. Som är som IKEA-möbler, du gör. De verkar så himla bra när man väljer dem, men snart märker man att det fattas skruva på det här. Nu ska ju alla jobba hemma, det har ni märkt, Telias senaste kampanj. För det första, jag måste bara säga det här med Telia, varför har de bytt namn? Vad har du fått säga på Televerket? Allting byter namn nu och ska säga någonting på Lia, det är ju så. Ja, Televerket blir Telia, det här chokladbolaget vart Candelia, Insektsbett Borrelia, det är bara sånt, okej. Okay. I alla fall. Ja, och då ska alla jobba här. Och jag tycker för det första allt passar att jobba här. Men jag ser på min granna. En är slaktare. Jag vill inte att han ska jobba här.
När man är ute och cyklar om kvarteret så får man något tarmvred i huvudet liksom. Nej tack. Och den andra, han är polis. Ska han då gå hem och vänta på att frun begår något brott där hemma i huset liksom? Så han kan sätta på, ja. Handklovarna, i alla fall. Men, i alla fall. Jag har ju också jobbat hemma nu i 6 år. Jag har kvarter hemma. Kvarter har jag. Det var han inte. Kontor heter det. Så. Bara bli lite dizzy så. I alla fall, jag har kontor hemma. Och jag tycker för det första, när börjar man att jobba när man jobbar hemma? Har du någon fast tid? Nej, ah, just det är det där. Ögonen har åkt upp direkt. Nej, men det är upp till jag själv. Och då har jag bestämt att jag börjar äta frukost. Så, det gör du också, ja. Men en frukost, den kan man ju dra ut på. Eller, exakt. På tår, macka till. Du vet, chipspåse. Det. Jobba på lite framåt lunch kan man säga så. Och sen säger man allting som måste göras hemma också. Jag blir helt enkelt, ja men gud, när jag ändå är hem, då kan jag beskära buskarna och vaxa bilen och fixa här. Och sen när jag äntligen sätter mig, och så ska jag sätta igång, då kommer min gubbe. Han jobbar också hemma nämligen. Ha, då kommer han där och börjar pusta sig i nacken och tycker att ska vi inte passa på nu när ungen är på dagen? Och där går en kvart till. Exakt. Ni vet hur det är. Man vill ju sova lite efteråt också. Hundar är ingen skam alls. Alltså. De är sådär, de kan springa rätt in i soffan. Pum, vad händer? Soffan. Och de är sådana här, samma sak med mat. Alltså. Lägg någonting i en skål, ställ det framför en hund så käkar han. Direkt alltså. Man kan stå bredvid och säga, är det gott va? Ingen aning. Mat! Katter är mycket mer kräsna alltså. Min katt, så här, man ställer fram en tonfisk så jag säger, jaha. Och det, vad är det här? Det är tonfisk, kom igen. Va? Ja, men det är tonfisk. Du, det här är inte ens tillagat. Ja, men andra katter får viskas. De skulle väl gärna vilja ha tonfisk. Eller tonfisk om katten själv får välja. Du, nu tycker jag att det här samtalet börjar spåra ur. För det är ju någonting som har hänt i Sverige, va? Jag förstod det här första gången, att något allvarligt har inträffat i vårt land, när jag kommer den här gången till centralstationen. Och den här killen som alltid har suttit där, Keppavikort. När han inte längre sa Keppavikort, utan han sa Bingolotter. Nej, alltså det är lika bra jag säger det med en gång, så är det sagt. Det är nämligen så att jag lider av en svår splittring, en svår kombination. Jag tror alltså att jag är den enda nu levande människa överhuvudtaget som på en och samma gång är norrman och har en pessimistisk livssyn. Det finns inga norrmän här, va? Ja, det är skönt, då kan jag prata fritt. Men jag menar, att vara norsk och pessimist på en och samma gång, det är ju ungefär lika dumt som om man på en och samma gång till exempel skulle vara en sån där skinnskalle och neger, alltså. Det finns faktiskt en sån i Göteborg där jag bor just nu, och jag säger bara en sak. En resa in i hans hjärna måste vara som en sån där religiös buddhistisk upplevelse av den stora befriande tomheten eller någonting sånt. Alltså, jag tror att alla ni här håller med mig om det, att de här skinnskallarna, de är ju tragiska typer. Men ibland måste man nästan skratta åt dem. Det var en kompis som såg när de demonstrerade i Alingsås, några mil från Göteborg, för ett tag sedan. Och då var det alltså en sån där 15-årig snaggad kille som fick syn på polisen. Så började han skrika, fascistsvin! Och så var det hans äldre kompis som kom fram till honom. Nej, det är inte de som är fascister, det är vi! Det är många här i Stockholm som har basilskräck. Har ni basilskräck? Nej! Inte? Ja, alltså min kompis, hon är härifrån, hon är extrem alltså. Hon tar med egna tidningar till frissan, då fattar ni. Hon vet inte vad det är på äckelhöga som har sitter och bläddrar i de som ligger där. Hon är så. Hon tar med galgen till krogen också. Hon är jävligt speciell alltså så. Och sen när hon går på offentliga toaletter, då står hon och kissar. Och det är tydligen rätt vanligt att tjejer gör det. Har vi fler tjejer som står och kissar här? Ja, kom igen och erkänn. Ja, där står de. Visst, så är det. Och jag har alltid undrat hur det kommer sig att det är så slabbigt in på dammunken av alla ställen. Det är ju sånt som ni är, eller hur? Ja, men för sen när jag kommer så sätter jag mig där splätt här bak. Och jag ser inte riktigt runt heller vad fan det är som händer här bakom. Jag tycker det är obehagligt faktiskt.
Det kan ni tänka på. Nej, men jag kan trösta. Hon får det fröken Sverige. Hon är också så. Det är Elias. Hon står och kisar. Och sen när hon ringer från offentliga telefoner, då tar hon i luren med en näsduk. Ja, det är sant. Så kommer man efter igen, då får man henne snor i handen. Ja, jag är född här i Stockholm 1950. Så jag har blivit 46 år nu. Och det är ju den här åldern då när ens barn allt mer börjar skämmas för en. När min dotter insåg att jag var ett år äldre än Loket, och gick hon ut och spydde. Det gjorde faktiskt jag också. Efter en stund så fick vi sällskap av min fru. Sen är jag ganska fascinerad av den här ordkarga värmländska mannen. När jag var ny där i Munkfors och jobbade på dagis en period, så var det en kille där som, en litet barn alltså, som gjorde illa sig på, inne på snickeriet. Han sågade sig i handen då med motorsågen. Alltså i Munkfors är det obligatorisk motorsågsutbildning från 5 år. Det var 7 år tidigare, men fullmäktige sänkte det där till 5 år, för det var också ett sätt att kapa dagisköerna. Och vi ringde upp till en taxi, för vi förstod att handen behövde sys och var manlig taxichaufför. Och vi åkte då iväg till sjukhuset. Munkfors sjukhus ligger i Hagfors. Hagfors sjukhus ligger i Torsby. Torsby sjukhus ligger i Sunne. Det är ett samarbete mellan taxi och landstinget. Och den här taxichauffören, han sa inte ett ord de här 4 milen upp till sjukhuset i Hagfors. Och där fick grabben sin hand omsedd och sydd. Taxin väntade. Vi körde tillbaka ner till Munkfors. Och där klev jag av tidigare, för dagis hade stängt. Så sa jag åt pojken det, att nu får du visa taxichauffören hem till dig, sa jag. Så kör han hem dig. Då vände han sig om och sa, det behövs inte, det är min pöjk. Män älskar kärnkraften. Men vuxna män kan falla i gråt när de ser Barsebäck. Men det är så otroligt, det är så stort, det är så komplicerat och det är så otroligt farligt. Man måste ha skyddshjälm, man måste ha speciella skyddskläder, man måste fan ha speciella tofflor till och med. Ja, och jag menar, visst kan det hända en olycka, men va? Lite strålning har väl aldrig dödat en motorman? Jag menar, det är först när olyckan är framme som man äntligen får chansen att samla ihop hela sin familj och säga, det här är en krissituation, men lita på mig. Och packa in allihopa i sin Volvo Kombi 740 och köra till övre Norrland med 150 km i timmen. Hel nykter. Alltså, jag menar, det är väl därför män, framförallt manliga politiker, kan uttala sig så jävla tvärsäkert om saker de inte känner till. Men förvaringen av kärnkraftsavfallet, det ska ligga i 100 000 år för att bli ofarligt. Sa du? 100 000 år? Lita på mig, det går jag i god för. Alltså, men man kan ju inte veta. Men om vi så spränger ett bergrum 300 meter ner i urberget och klär dess väggar med armeringsjärn och betong och i mitten lägger en blysarkofag i vilken vi placerar uranstavarna inlindade i den optimala säkerhetsåtgärden Pampers som varken luddar eller läcker. Vi kan fortfarande inte vara säkra. Och dessutom, vi sa faktiskt nej. Vi gjorde det. Vi sa klart och tydligt nej. Nu har de tolkat det som ja. Och de sitter kvar på sina poster. Billy Butt fick 5 år för samma sak. Är det flera som har växt upp på bondgården, får vi se? Har vi några bondar? Tid, du och jag. Du har ändå kvar på orten, säger jag. Ja, men det är bra. Du har ingen basilskräck heller. Nej, precis. Det är sådär. Jag tycker det är så skönt också. För att som kvinna var på en bondgård, det spelar ingen roll hur man ser ut alltså. Huvudsaken är att man är stark och robust och kan lyfta en traktor som har kört fast. Jag tror det är därför jag är så fascinerad av modet idag alltså. Kan ni fatta att det här tomtmodet från 70-talet har kommit tillbaka? De här kläderna man lovde, de här ska jag aldrig mer ta på mig. De hänger jag för nu. Ni vet, de här utsvängda, blommiga brallar, så här platådojer, och så banlånpol och så här. Och när man tar av sig dem, då kan man driva en hel förort med elektricitet liksom. Oh shit. Jag fattar inte att det kom tillbaka, för att de som såg ut som i min skol, de överlevde inte högstadiet, det kan jag säga. De tog vi hand om. Punkt slut.
Fast ibland blir man nostalgisk också. Häromdagen, då såg jag en tjej, hon har en sån här orange teddyhjälm. Kommer ni ihåg den? Inte? Alltså det var så otroligt, jag hade den som på 60-talet, så jag blev så här, åh gud, har de där kom tillbaka? Då sa hon så här, vad menar du? Och då såg jag, det var hennes hår. Alla, både norrmän och svenskar, håller ju på den här föreställningen om att norrmän, de är alltid pigga och glada. Möter du en norrman och han inte behandlar dig trevligt och glatt, är du förmodligen en säl. Och då kan ni tänka då att... Så då kan ni tänka att min uppväxt i Norge som pessimist var inte särskilt lätt alltså. Jag gick i en frireligiös söndagsskolegrupp när jag var liten som hette GGG-gruppa. Kan ni tänka vad det står för? Glade gode gutter-gruppa. Varje söndag under hela min uppväxt så stod jag och sjöng. Husk alltid på att du är en GG-gut, en glad GG-gut. En god GG-gut. Så jag tyckte ju då det var ju jätteskönt sen när jag kom hit till Sverige då. För att överallt liksom i alla tidningar, på tv, radio. När man frågade folk hur de mådde så fick man höra liksom, det är kris nu. Här vill jag bo, kände jag. Här är jag hemma alltså. Men det är ju inte så lätt här. Eller för att så fort ni svenskar då får höra att jag är norsk. Då får vi höra, åh du är norsk. Ni är nog, men ni är alltid så pigga och glada. Även om ni är arga så låter ni glada. Jag är så inmar i sinne på det, alltså. Och någon har till och med sagt för mig att när vi norrmän ska låta romantiska då, rent av erotiska, så låter vi också bara så där pigga och glada. Morgon, jag är så inmar i kåt, alltså. Men när ni svenskar säger då att vi norrmän alltid är så pigga och glada, jag säger bara en sak. Den berömde konstnären Edvard Munch som gjorde målningen Skriet. Hur glad var han? Jag kan inte hjälpa dig att gå omkring och oroa mig för allt möjligt. Till exempel då så är jag hypokondriker. Kommer ni ihåg när den här AIDS-kampanjen rasade som värst här i Sverige? Så var liksom affischer över hela stan. AIDS-faran, AIDS-hotet. Alla var dödsförskräckta. Just under den perioden så gick jag en gång rakt in i en glasdörr på Sparbanken i Göteborg då. Och jag låg där på golvet, blodet bara sprutade upp pannan på mig. Och alla såg liksom, blod, AIDS, han kan vara smittad. Alla backade 5 meter med en gång. Jag låg där helt ensam på golvet och jag tänkte, fega jävla, tänkte jag. Det finns ingen mänsklighet kvar längre, tänkte jag. Plötsligt så kommer det faktiskt då en ung söt flicka fram till mig och frågar, kan jag hjälpa dig med någonting? Så tänkte jag, varför kommer hon nu då? Varför är inte hon rädd? Hon är säkert smittad själv. Nej, jag ska inte ha någon med henne. Jag var sjuk, jag var allvarligt sjuk. Och jag fick reda på det. Jag gick till doktorn och så hade jag låga blodvärden då när jag hade kollat den här fläcken. Och så sa de så här, ja, du har väl låga blodvärden. Jag har ingen aning om vad man ska ha. Så jag, framförallt har du väldigt oroväckande låga trombocyter. Och då är man så här, alltså de gamla kompisarna trombocyterna, ja, vad fan pratar du om? Blodplättarna, jaha. Vad har jag då? 14 stycken. Eller vad? Vad är det som gäller? 14 av 50 av 400. Och då känner man sig lite grann som Olof Johansson när han får SIFO-siffrorna och sådär. 4,2% sa du, av hur många möjliga? Jag har ingen aning. Så det var lite oroväckande, det var det. Men vad det handlar om är alltså, det är motsatsen till AIDS. Det handlar om att immunförsvaret blir för starkt. Alltså, ni tänker, immunförsvaret är ju kroppens dörrvakter. Kroppens soldater, de kroppens dörrvakterna. När det kommer virus och grejer så tar de lägg och säger, nej, det här är din syrras lägg, det har du förfalskat, stick iväg alltså. Och du och dina viruskompisar, ni bara kommer in här och ställer till bråk, ni kommer inte in alltså. Har man AIDS, då är de med så här, tjena, kom in allihopa, jajamän, infektera här, det är jättebra. Men om man har, som jag, aplastisk anemi, så är det som att ha skinhead som dörrvakter. De släpper inte in en jävel och sen går de in och spör personalen. Det är verkligen... Så är det, de har vandrat runt där i kroppen och varit såhär, fan har vi spört dem, vad ska vi göra? Kolla benmärgen, vi tar dem! Alla hade ingen aning om att vi var på väg. Men skinhead är kul. Skinheads är roliga, jag tycker det är så jävla roligt. Det roligaste med skinheads är att de aldrig kan stå för att de är skinheads. Man ser en skinhead med den på svart eller vitt och så är skinheads och så här. Ja, men jag är inte rasist egentligen.
Nej, men jag är bara nationalist. Jag tycker om musiken och gemenskapen och kläderna och så. Så är någon annan så här, men jag är bara patriot, jag är inte alls rasist. Alltså, om man inte förväntar sig att bli gravid, så trött på att bli tagen för rasist. Om man inte förväntar sig att bli tagen för rasist, om man har kängor, hängslen och rakat huvud, då är man antingen dum eller jävligt dum, alltså. Det finns inga mellanting, man får ta det. Man ser aldrig någon kille i brevbäraruniform som står och är så här: åh, vadå, bara för att jag har de här kläderna betyder inte att jag delar ut post, alltså. Satt hemma och åt cornflakes. Då ringde det på dörren. Jag öppnade. Utanför stod 5 stycken skinnskallar med järnrör i händerna. Och jag blev rädd. Som man blir när det står 5 skinnskallar med järnrör i händerna. Ungefär lika rädd som man blir om det står 5 järnskallar med skinnrör i händerna. Och, de log. Och höll upp ett hakkors samt en fullmakt. Och jag läste. Och det visades alltså att de här var utsända av Näringslivets institut för konsumtionsstimulerande åtgärder. Och så gick de in i min lägenhet och började slå sönder möblerna. Och, men det är inte så roligt att få såna möbler sönderslagna, men alltså, de gjorde det på ett trevligt sätt. Prata under tiden, berätta att ja, jag hade inte konsumerat tillräckligt med möbler de senaste åren. Det här var en stimulansåtgärd som jag inte alls skulle ta personligt. Och vad berättar de mer? Jo, det var ett ALU-projekt det hela. Och jag frågade vem som betalade. Och det ville de inte säga. Men hela tiden medan de slog så skanderade de så: Ein Volk, Ein Reich, Ein Führermöben Adolf. Och det där som jag trodde var ett hakkors, det var bara 4 sammanlödda IKEA-nycklar. Så. Det här var för ett halvår sedan. Härom veckan kom den tillbaka. Och nu var den utsända av försäkringsbolaget Skandia. Som aktiva försäkringsincitament. Och så frågade de om jag hade en olycksfallsförsäkring. Nej, sa jag. Och det visade sig alltså att om jag inte hade tagit en olycksfallsförsäkring och Skandia inom en vecka, så skulle de komma tillbaka och få mig att önska att jag hade gjort det. Det är ju precis här försäkringsbolagen jobbar numera, va? Med någon form av förtäckta hot. Det är så här: vem betalar dina räkningar om något händer dig? Ha? Kan man se på reklamplanscher. Det är precis som de här med maffiabossarna i så gamla svartvita gangsterfilmer. Det är you know, Charlie, would be very sad if something happened to your family, you know. You come tomorrow, you bring a big fat bunch of money and you ask for me, Björn Wallrap. Okay. Ja, men det där är helt fascinerande, för den här ligan är, du är platt bröster, känner ni igen det också? Ja, men de åker lika, jag vet inte var de tar vid. De är borta så, va? Herregud, min dotter kom in här om morgonen när jag låg där i sängen. Men mamma, dina tuttar är alldeles nerfällda. Då var det tur att vi var släkt, kan jag säga. Men sen när man sätter sig upp, då kommer de tillbaka igen, eller hur? Ja, det gör de. Men det här med att brösten försvinner, det händer vid ett annat tillfälle också. Och det är när man gör sån där jädra mammografi. Just det, nu rysar damerna här. Jag ska beskriva för killarna. Det är bröstronken. Det går till så här. Man förvandlar någonting som är runt och mjukt och hänger lite fint så här. Till någonting annat som är platt, hårt och står rätt ut från kroppen. Så. Som ett bokstöd ungefär. Och mina bröst, de reagerar på en sån här mammografiapparat ungefär som en penis reagerar i en isvak, okej? Ja. De finns inte. Det är så. Sista var det, då knäppte jag upp, då står det, vi är på lunch. Ja, det är rätt. Nej. Ja, herregud. Men det är inte alltid roligt, alltså. När man ska gå och handla kläder är det fan inte kul, alltså. Jag gick in i en sån här underklädesbutik och så sa jag att jag ville ha en sån här push-up-BH, ni vet så. Då sa jag expediten till mig, du, i ditt fall så skulle jag nog köpa en stay-up istället. Hon är död nu. En annan grej som är rätt roligt, eller man säger, det är heligt för värmländska männen, det är det här med jakt.
Och det är inte nådigt att liksom vara negativ till det heller. Det var en annan 08, en stockholmare som, han var vegan. Och han flyttade upp till Likenäs, norra Värmland. Och han försökte alltså med alla medel stoppa jakten där uppe. Och honom hittade de alltså skjuten med 3 kulhål i ryggen. Och polischefen, som dessutom då var ledare för jaktlaget där uppe, han sa att detta, sa han, är det värsta självmord vi någonsin har sett, sa han. Och jag såg på Tvärsnytt en intervju där med en jägare som satt och pratade om att de vill, alltså jägarna i Värmland vill då rädda lodjuren genom att skjuta dem. Och då sa han så här att vi måste skjuta lodjuret nu, sa han, för att lodjuret har börjat tappa respekten för människan. Och då frågade reportern om han inte trodde att den pedagogiska effekten kanske gick förlorad då. Och man tyst länge, så sa han, pedagogiskt och pedagogiskt, du vet, för min del så tycker jag vi ska ha en viss jakt på pedagoger också, sa han. Men det är många frågor man undrar över här i livet. Som står på komiker så är det just de här frågorna man grundar över. Till exempel, jag läste i en tidning att kvinnor har 53 erogena zoner. Och då blev jag jävligt nervös, för jag tror att jag kan 2 utav dem. Och hade det stått ett 50-tal så hade jag väl inte reflekterat så mycket över det, men 53? Hur fan kommer man fram till en sån exakt siffra? Alltså, kommer man fram till en tjej och så är man så här, är det skönt? Okej, det är nummer 12. Så. Kan man få forskningsstipendium för att försöka hitta nummer 54? Så. Jag läste också att om man käkar anabola steroider så krymper pungkulorna. Kommer jag på att de här killarna som käkar anabola, de är inte större än vad de var innan egentligen. Alltså. De är bara större i förhållande till sina pungkulor. En enkel synvilla bara. Alltså. Krymp en del så är resten större. Så enkelt är det. Men fan vad det som går på det här att frukt är godis. Det är ju total lögn. Det är som att säga korv är tårta. Sänk marginalskatterna, annars flyr alla dugliga landet. Sänk marginalskatterna, annars flyr alla dugliga och högutbildade landet. Håkan Mogren har hotat mycket med det här. Jag undrar hur kommer det se ut när Håkan Mogren lämnar landet. Om han ställer sig längst ute på någon pir i Helsingborg, en knallgul flytväst, och skrika, om du inte sänker marginalskatterna då hoppar jag i här, vet ni, och simmar över, och vi säger snälla Håkan Mogren, du får inte lämna landet, vi gör vad som helst, vi stänger alla skolor och dagis, vi skjuter av pensionären och de handikappade, vi gör vad som helst, bara du inte lämnar oss, för du är det finaste vi vet, du är det vackraste i världen. Nej, men hörni, ett allvarsord så här mot slutet bara. Alltså, vad är det här för argument? De högutbildade flyr landet. Men alltså, låt dem fly då. Så kanske vi äntligen får in alla iranska mikrobiologer från korvkioskerna. Ni får så önska vilken sångartist ni vill, och jag ska i alla fall försöka och härma det. Varsågod och önska. Ja. Yeah. Delay, vad har du här? Okej. Fiskarna simmar i havet. Okej. Michael Jackson. Det är mer så. Nej, men jag ifrågasätter. Har han varit med på mixningarna sin senaste skiva? Han har ju inte det. Vad ropar du? Tommy Körberg. Tommy Körberg. Åh gud, har ni sett han? Har ni sett han i Sound of Music? Det är fan synd om han. Det är en annan funnits som Edelweiss, Edelweiss. Och han gör allt den stackars jävla låten liksom. Edelweiss, Edelweiss. Och så Mariah Carey till slut. Edelweiss. Ja, det är skickligt jobbat alltså.
Ja, det är verkligen. Ja, var det några sista här? Lilinfors, okej. Nu kommer vi in på staccato-sångarna här, det är mina favoriter. Lilinfors, staccato. Du är den enda som får mig att minna din mun. Titta högt din gudna bestämma min längtan till bara du. Så du mig gav av ett hälsa litet ord är jag din. Tack. Då ska jag med och få avsluta med min favorit staccato-sångare. Det är nämligen Josefin Nilsson i Armbrust Singers. Se mig för här, här, jag. Låt mig få komma nära i era hjärta som den jag är. Tack så mycket för mig. Mamma bi, mamma bi. Varför gör de det? För att komma ihåg var de bor, eller? Och hur är sådana människor när de är ute och ska handla i affären? Och så här, handla mjölk, handla mjölk, handla mjölk. Så kommer de av sig där, handla mjölk, handla mjölk. Mamma bi, mamma bi. Springer de hem igen för de ingenting handlar? Nobelprisen är väldigt aktuella nu. Jag tyckte det var skönt att... litteratur, vad heter hon nu då? Vad heter hon nu? Szymborska! Jag tyckte det var hennes tur i år. Jag tyckte Szymborska, nej jag trodde det var hennes tur redan förra året. Men nej, okej, i år var hennes år. Szymborska, det känns skönt. Man har så mycket material om Szymborska också som ståuppkomiker. Jag kommer att vara på stan och träffa Szymborska. När ska en kändis få Nobelpriset? Det är så mycket kändisar som skriver böcker, Lill-Babs. Och kan få det, eller ja, alla avhoppade poliser, Hans Holmér, Björn Eriksson. Han skrev en bok, det tycker jag är fint. Vet ni vad hans bok heter? Björn Kramar. Vad är det för jävla bögpolis? Vad då björnkramar? Ska man bli trygg då som människa? Nej, inte råna banken. Nej, kom hit istället. Kom hit. Ska få en kram. Ska få en björnkram. Kom. Inte råna banken. Nej, men jag menar, snart skriver Marja sin en bok. Nej, han skriver två böcker. Och tar betalt för fyra. Ja, hejsan. Jag jobbar som läkare. Hej, David Valpo heter jag. Jag pratar så mycket om sjukdomar och så vidare. Det gör jag ofta i alltså så här, som tänkte att det var kul om det var en läkare som berättade lite grann om det typ. Hej. Nej, bekant med bara. Hur står det till? Hur står det till? Ja. Jag har betalt för att fråga som jag är läkare. Hej, hur mår du? Jättebra. Ja, du är lite rödöd, men det... Ja, det luktar gaser här. Har du, är du... Hur mår ni då? Ja. Fint. Ofta när man frågar folk hur de mår så säger de alltså att de mår bra och sådär. Men det, jag vet liksom... Ni har lite problem med håravfall och sådär, va? Och liksom det är lite olika, och det är lite åderbråck och det är lite rödöktighet och sådär, och lite allergi. Och sen så rent statistiskt, över cirka 200 personer, så finns det också rent en galning här också. Undrar vem det än kan vara. Nej, men... Nej, jag var på fest häromdagen faktiskt, och det var jag faktiskt som jag lekade så här och alla hade så jävla kul, va? Och det är alltid samma sak. Jag går på fest och folk går omkring och liksom och roar sig och sådär, va? Och jag som läkare går någon slags jävla rond, va? Det är liksom man går omkring, de frågar, kom fram. Ja, men de ska fråga dessa grejer. Så kom fram en och frågar så här.
ni läkare, varför skriver ni så slarvigt? Ja, typ. Och, ja, men det är så att, vad fan ska jag svara kärringen? Jag blir så jävla förbannad. Jävla kärringen. Så jag sa så där liksom att hur skulle du skriva om du hade fri tillgång till 95% i sprit på jobbet? Ja, jag kan få en del andra frågor också. Det var liksom en annan kvinna som kom fram en gång och frågade så här, ja, kär, ja, nej, men en kvinna fast frågade så här, ja, du, finns det något samband mellan anus och öga? Och jag har liksom aldrig läst, jag vet, kanske något man missat, jag vet, så här, varför undrar ni det? Jag är artig, va? Jag är läkare, jag kanske inte tappar stilen. Och då så sa han så här, ja, varje gång jag rycker hårstrån i stjärten så rinner det rögar. Ja, jag vet inte. Det är inte många invandrare som kör taxi. Det är fan bara in. Det är helt sjukt. Man kommer inte in i taxibilarna. Ordet svart taxi har fått en helt ny innebörd. Nej, men det går inte att komma in till så här. Tjena, är du ledig in? Nej, jag jobbar. Ja, just. Jättebra. Kanon, va? Nej, men det är helt hopplöst. Jag ska berätta. Visst är det en härlig känsla där när någon säger något dumt och så kommer man på vad man ska säga direkt. Visst är det härligt? En gång kom jag på vad jag skulle säga 4 år för sent. Här, jag måste få berätta. Jag var i USA för 5 år sedan. Eller jag åkte dit för 5 år. Jag kom hem för 4 år sedan. Alltså var jag där i... Nej, jag ska inte vara dum mot dig. Som är blott. Skit i det. Jo, jag kom till Arlanda då. Och det här var innan vi hade så mycket invandrare i Sverige. Så det fanns inte så mycket taxibilar. Jag var bortrest 1 år. Klockan är 2:30 på natten. Det är jätteförsenande. Det står en bil inne. Jag har 150 spänn. Då var det fastpris från Arlanda på 160 spänn. Nej, jag tänker inte köra det. Men snälla, alltså, det är 10 spänn. Snälla. Nej, du får vänta på flygbussen. Jo, men klockan är 2:30, den går 7 i morgon bitti. Nej. Så jag har flygit 19 timmar, vi är jätteförsenade. Han kommer inte få några fler kunder, för vi var sista planet. Nej, du får... Ja, men du, jag har dollar, du får 100 dollar. Det är 8 eller vad då, 800 spänn. Nej, du får vänta. Jag bara sitter där och väntar på flygbussen. Sitter jag och tittar på taxikavaren, han står där i 2 timmar. Så åker han tom in till stan. Och då tänker jag så att han och jag kommer ses igen. Och då ska han få en taxfri påse uppkörd i någon lämplig anatomisk öppning. Och så kom jag till Bromma flygplats för ett halvår sedan. Och det är jättemycket taxibilar, för Bromma ligger nära Hallunda. Och det är så här. Och nästan längst bak i den här kön står ni med vem. Det går fram till första bilen och säger, du, vad tar du in till stan? Ja, det kostar 150 spänn då, fast pris från Bromma. Ja, jättebra, så du får 100 spänn, så sätter jag på dig när vi kommer fram. Så här. Så jag tog nästa bil, vad tar du in? Ja, det kostar 150. Ja, men du, 50 spänn, så suger jag av dig när du kör. Så här. Och de blev bara argare och argare, va? Sen kom jag fram till, ni vet vem? Och sen, vad tar du inte stan? Ja, 150 spänn. Kanon, så jag hoppade in i bilen. Och så åkte vi förbi den här kön. Där alla hans kollegor... Vet ni, det här ordet har det stått väldigt ofta om våra hjärnor. Och det står det att mannens hjärna slits fortare än kvinnans. Har ni läst det? 6 år fortare. Minst. Och det är inte för att han tänker mer, utan det är för att han tänker på samma ställe hela tiden. Och det är ett jävla problem. För det gör att han tänker här och nu väldigt kortsiktigt och projekthandlar hela tiden. Allting är projekt. Men hon tänker på många saker samtidigt och tänker framåt. Om hon ska ta bussen om 5 minuter och hon säger, oj, lite tvätt, så slänger hon in den och så springer hon till bussen. Och då var det värt, för att det är tvättat när hon kommer hem. Men han tänker ju då, buss, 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 buss. Och går till bussen. Och det gör att det blir inte så tvättat. Men då istället kanske någon gång när han är ledig och känner... Se tvätten, wow, tvätt, jag är ledig, jag har inget att göra. Jag ska tvätta, projekt, tvätta så in i helvete. Hallå, jag tvättar, sådär.
Då märks det att han tvättar. Så får han beröm för att han tvättar. Och det får ju aldrig vi, för att vi gör allting i förbifarten. Det är problemet. Allt vi gör är för honom alltid redan gjort. Och för tror han att det är han som har gjort det. Men vi brukar ju ha läkarfester, liksom typ sådär. Och det är lite skönare, va? För att då är det sköterskor och läkare bara. Och vi liksom känner varandra. Man slipper det här, liksom alla konstiga frågor. Man slipper liksom ta på folk och känna på folk som har gips. Och man liksom kan dansa utan att det är någon som haltar. Utan det är liksom, det är skönt på något sätt. Och så var det då liksom en tjej då som jag är lite privat ikväll, om det inte stör. Nej. Och då gick jag in med henne då i linjeförrådet. Ja, men det är liksom rätt klassiskt där vi går in. Och sen så var det då sån här, ja, jag gjorde sån här improviserad mammografi. Precis innan jag skulle ta tempen på henne, va? Då liksom säger hon så här: nej, men det gör det för någonting. Jag är gift, jag är gift. Och liksom, jag blir så förbannad. Varför sa jag det? Det står ju på dig, tillhör landstinget, va? Men i alla fall, den här hunden, han måste ta sin medicin. Han har epilepsi, det är lite tragiskt i och för sig. Men då har jag fått en liten medicin så här. För djur, en tablett daglig, en tablett två gånger dagligen åt hund mot epilepsi. Och sen så är det en sån här röd triangel på. Och de av er som har körkort, så vet ni att det betyder att man alltså inte får köra bil i samband med att man har intagit den här medicinen. Och då frågar jag mig, under vilka sammanhang får en hund köra bil? Jag har skaffat körkort nämligen. Det var faktiskt jävligt svårt. Jag trodde det skulle vara lätt. För jag är ju invandrare och sådär. För jag har ju kört taxi i 6,5 år. Men men vad är det man får lära sig på svenska körskolor? Det är bara skit. Så vet jag vad den skylten betyder. Köp för älg 0-500 meter. Men så stora älgar finns det inte i Sverige. Så jävla dumt. Jag menar, man vill lära sig de viktiga grejerna i trafiken, eller hur? Det som man behöver kunna. Hur man ser ball ut när man röker i bilen och sådana grejer. Nej. Ser du vad det står där? Ja, det står 90. Ja, vet du vad det betyder? Att jag får köra 90. Det fattar vilken idiot som helst. Jag är inte dum i huvudet liksom. Är man två i bilen får man köra 180. Alltså det är inga... Det är så jävla dumt. Så händer det så dumt. Jag blir stoppad av polisen när jag är ute och övningskör. Man står såhär Gestapo-apa i sin nya fina uniform. Såhär. Ni vet hur deras nya uniformer är jättefina. Såhär. Har posten kommit? Nej, klart. Men stopp! Såhär, ja, vad är det? Du stannar inte. Va? Du stannar inte. Ja, jag står ju här. Ja, men inte förut. Nej, men det var ju nu du stoppade mig. Såhär. Ja, men du stannar inte förut. Nej, men du stoppade mig nu. Ja, men vi stod här borta i kurvan med laser. Och du stannar inte. När vi invandrare ser ett lasergivär, då stannar vi jävligt sällan, kan jag säga. Då kör vi väldigt snabbt därifrån. Fy fan. Det var därför jag missade min andra uppkörning. Jag duckade vid vartenda rödljus hela vandrarna vägen. Sen på sista uppkörningen, då kommer det som kuggfråga. Du vet en sån: kan vi göra rätt tecken i rondellen? Nej, det var helt fel. Jag vet inte om ni kommer ihåg att de byggde en moské i Trollhättan. Minns ni det? Det var jag och Neger Greger och Bogdan som fixade det där. Och det var det, vi åkte ner dit till kommunalfullmäktige såhär: du Pitta, vi vill ha en moské här plötsligt som fan. Ja, nej, men nu finns det inga pengar till att bygga. Du, det är ett fint kommunalhus du har. Trist om det händer någonting här. Jo, nej, men vi har inte råd att bygga. Du, om du inte bygger den jävla moskén, jag ringer Expressen, säger du rasist. Och så bygger de moskén i Trollhättan. Och vi blattar bara, ja! Ny innebandyhall. Ja, jag har då flyttat till Paris. Jag vet inte om det syns på mig att jag har gjort det. Men det har jag gjort. Pushat BH har jag köpt där. Fan vilket lyft det är. Det är helt fantastiskt. Är det någon som har en sån? Som vill visa? Du har en. Ja, så.
en man här som har jag män. Har jag också bröst ibland. Men det är fantastiskt att ha uppfunnit så mycket nu för oss kvinnor. Push-up strumpbyxor, push-up trosor och olika slimmers, shape kläder och sådär va. Och jag bara längtar efter den dag de uppfinner push-up kalsonger. Det finns ju inte. Sen är det väldigt trevligt att man blir på gott humör i Paris för att de är så otroligt artiga. Det är inte borgerligt att vara artig i Paris som det är. Så man kan gå in i en affär och så säger man bonjour. Det måste man säga. Det säger alla hela tiden. Till alla människor som är där. Bonjour, säger man. Det kan man titta lite på kläder om man vill. Det kan man ju bara skita i. För sen när man går säger man au revoir. Så håller man på så man går ut i en affär. Bonjour, au revoir. Och man blir så glad. Vi borde prova. Men det kan man inte göra här. Bara gå in på Konsum. God dagens. Man skulle alla tro man var ett fyllo. Det går ju inte. Annars är det väldigt lortigt i Paris. Jag vet inte om ni har varit där, men man hinner knappt se på Eiffeltornet och sånt. Så man måste titta neråt. Det är viktigare än att titta uppåt. För jävlar vad de bajsar, hundarna. Där det är 6000 benbrott om året. Bara för att folk halkar i hundbajs. Det är sant. Jag har tagit reda på. Jag blir så förbannad. Barnen får inte göra någonting. De får inte springa i parkerna. De får inte leka med bollar. Ingenting får de göra. Stryk får de. Jag kallar det för EU-dasken. Men hundarna... Hundarna de får göra, vad fan är vi? Så när min son vill ut och gå på stan och han är bajsnöd, då säger jag, gör det på gatan, säger jag. Det tycker jag. Sen träffar man många intressanta människor i Paris. Det är många, fina människor som åker till Paris. Och när jag satt på flygplatsen, Charles de Gaulle, där träffar man de flesta. Man kan sitta där länge och fika och titta på folk. Och sist jag satt där så kom prinsessan Victoria. Vet du vad hon sa? Hon sa hej. Tyvärr, fast jag sa hej först. Där, ni är ihop. Ni två. Hur länge har varit ihop? 5,5 år, det är allvarligt. Ja. Har ni börjat prutta? Ja, men för det är väl det. Har man börjat prutta, då är det allvarligt va? Då är det IKEA-varningen. För det är ju så, när man precis har träffat en tjej, man pruttar inte gärna. Man gör inte det, nej. Man försöker liksom hålla sig, va? Man, det gör inte så gott intryck. Sådär. Men så är det då jobbigt för att i början vill man ju träffas väldigt mycket. Då kan man bli alldeles konstig i magen, såhär. Kan ni med bli såhär, kan man inte gå nu så kan få skita i fred. Så försöker man hitta pruttfria områden, sådär. Och pruttar i bilen och sånt där. Alltså i början, jag vågar inte ens gå på toaletten. Nej, och om jag gjorde det, då satt jag på en skiva eller något sådär. Med hög volym eller satt där inne och vissla eller någonting. Och om det var riktig panik, om det var riktig panik, och då höll jag för öronen. Strutsvarianten. Kom man ut efter och vågar gå. Var inte jobb. Men så kommer man till något ställe i förhållandet, 5,5 år kanske, jag vet inte. Nej, jag tror att det är tidigare oftast. Så det kan vara vilken dag som helst man helt plötsligt... Så är det okej! Hon känner igen sig väldigt mycket där. Okej. Ni skiter på som fan. Ja, men det... Helt plötsligt är det okej och lite charmigt till och med så här. Ja, det är vi pruttar ihop så här. Men patienterna kommer in liksom då akuten i Sverige va. Jag menar, i Amerika som man kollar på de här serierna, då liksom väntar 5-6 kirurger och liksom syrer och liksom de håller på skalpellerna och in och ut och det är musik och de skämtar och håller på och det är dörrarna flyger upp och ner och liksom in och ut och sådär va. Och så kommer man liksom till en svensk akutmottagning med ambulansen va, och man följer med som läkare och då är det ingen där. Nej men liksom det är så, man ska trycka på någon jävla knapp liksom. Fast man har varskort där, inget där, så trycker man så här och då är det någon som svarar, någon undersköterska från Värmland som jobbar i kassan så här. Vad gäller saken? De släpper liksom inte in vem som helst, det är jättehårt så där. Och så säger man att det är akut patient har blodtryck 13 genom 2 liksom så här, typ så här. Ja men det är inte bra alls.
Och då så här typisk kommentar. Han är patientbrickan. Jävla jobbigt va. Det kan ju ta så lång tid. Och det är klart, patienterna är ju inte dumma. De fattar ju liksom vad det är frågan om. Jag menar, och då, det är klart att man får ju den här frågan. Är den här operationen farlig? Och då brukar jag svara som det är va. Ja, för dig, men inte för mig. De som har skrivit barnböcker och barnvisor i Sverige de sista 500 åren, de har rökt väldigt mycket heroin. Det säger sig själv för fan att man inte kommer på en grej som storhemulen utan att knarka rätt länge, va? Nej. De har suttit Selma Lagerlöf, Elsa Beskow, Alice Tegner och Astrid Lindgren och rökt på feta holkar. Jag vet, men nu springer ungdomarna på Docklands, förut var de på Mårbacka. Man, fiffa. Jag flög runt på en gås. I hela jävla Sverige. Hur är det, Astrid? Du ser helt väck ut. Ja, det bor en snubbe här med propeller på ryggen. Vafa. Det är liksom... Jag menar, vad fan... Lyssna på de låtar. Lyssna på de texterna som de här tanterna har skrivit. Bä, bä, vita lamm. Har du någon ull? Ja, men det är klart som fan att han har ull. Det är ett får. Ja, vad fan har de väntat? Så bara, nej, det är syntetmaterial. Så. Jag är från Tjernobyl så att jag har fjädrar. Liksom. Astrid, du får inte somna nu. Hörru, Linkan. Ja, vi ses i Nangijala. De har snippat kokain, de har rökt hash, de har käkat speed, de har käkat såna som asiatiska svampar. Har du sett här kantarell?